Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Och det är då åklagaren som inleder med frågor. Varsågod. Tack. Först Evelina, lite kort om din lärarbakgrund. Hur länge har du varit lärare? Jag har varit färdig lärare 2012. Har du sedan dess jobbat på Bruksskolan i Söderfors? Ja. Okej. Och vid den här tiden då, 2020, var du mentor i den här klassen det handlar om eller? Jag var mentor, jag hade haft dem sedan de började ettan, så det var inne på tredje året med den klassen. Mm, okej. Var det riktigt som jag sa i början att du inte skulle hålla i den här lektionen eller överhuvudtaget de lektioner som skulle handla om religions? Ja, det stämmer. Hanna gick sin sista termin på Uppsala universitet och då ska man hålla i så många lektioner eller något område som möjligt för att få testa på och planera och genomföra ett område. Och då hade jag kristendomen och judendom och islam framför mig, så då bestämde jag och Hanna tillsammans att du kan ta det området, för det var lagom stort för henne. Så vi beslutade tillsammans att hon planerar och sköter det och jag sitter med och lyssnar och är handledare. Och vid sådana tillfällen så går man igenom allt i planeringen tillsammans noga, hon berättar för mig. Och sen under själva lektionstillfällena så har jag en väldigt tillbakadragen roll som handledare. Utan varken eleverna eller min student ska ju egentligen känna av att jag är där. För det är ju viktigt att mina elever har henne då som fokus. Och jag vid de här tillfällena satt precis vid dörren på en stol bara. Tyst och hade antecknat lite hur Hanna fixade det så. Mm. Och så hade vi med oss en resurs till, en lärarassistent till. Så vi var tre vuxna i klassrummet under de här lektionerna. Okej. Hur länge hade Hanna varit din lärarkandidat? Ja, hon skulle vara ute hos mig i 10 veckor. Så det här kanske säger att hon var med mig i 2-3 veckor och sen skulle hon göra det här området i resterande veckor då. Mm. Något sånt. Så hon hade varit ett litet tag? Hon hade varit ett litet tag och bara hängt på och observerat först innan hon tog steget och var ansvarig själv. Ja. Jag visade ju sakframställningsvis lektionsplaneringen. Mm. Det var dels hur man skulle dela upp det på antal timmar och sen vad som skulle ingå lite. Var det något som hon hade upprättat? Mm. Hon gjorde hela den och visade mig bara. Hur hon hade tänkt och förklarade. Och jag tycker att den var bra. Jag tycker att det är viktigt att få med olika didaktiska perspektiv. Att man byter perspektiv, att man gör någonting teoretiskt, att man gör någonting rörelse. De är ju bara 9 så det är viktigt att ha med någonting sånt också. Så jag tyckte hon hade en fin blandning, bra blandning. Hon hade tagit hjälp av natur och kultur, tror jag, lärarhandledningen. Just det här med att man ska perspektivbyta finns med där. Målarbilderna finns från Nationalencyklopedins lärarsidor. Och ljudklippen är från utbildningsradion som vi använder i alla undervisningssyften. Så hon hade fått med många bra bitar. Mm. Det här med att byta perspektiv och att sätta sig in i en annan roll och så, var det någonting som du eller hon hade använt tidigare i undervisningen eller var det nytänkt det här? Eller? Jag kan inte svara för Hanna, det är om hon har gjort det tidigare under sin studentperiod. Men just perspektivbyte jobbar ju vi med hela tiden. Det kan ju vara, det kan vara religion som det var i det här fallet, men vi kan ju också bo på medeltiden eller... Vad vi nu gör, perspektivbyte tycker vi är en viktig del för att få förståelse. Så det jobbar vi med i alla ämnen, i alla årskurser. Jag ska bara fråga, vad menar du med perspektivbyte? Så ja, men som i det här fallet till exempel att Hanna tyckte att de skulle svara på ett brev. De skulle vara en påhittad person. Mm. Att man går bort från sitt eget perspektiv och att man leker, att man bor på medeltiden till exempel. Okay. Att vi, då hänger jag med. Ja. Man sätter sig in i en annan roll helt enkelt. Mm.
Jag tänker så här, det har ju påståtts ganska mycket om hur just den här lektionen gick till. Mm. Och det är egentligen bara du och Hanna som finns med här som vet, mm. eller kommer att finnas med här. Och sen så sätts ju det här lite också i relation till upplägget för kristendomslektionen som då, eller lektionerna som var veckan innan. Mm. Kan du bara kort beskriva hur de gick till mm. och sen hur den här lektionen gick till? Mm. Kristendomen som var veckan före, då visade hon en PowerPoint med symbol, helig plats, helig skrift, högtider etc. Och sen eftersom hon hade, ville ha ett inslag med någon högtid så hade Hanna valt påsk. Så först var det teori, sen hade de kristendomens perspektiv. Så alla fick ett brev där de skulle svara på då, att de var en påhittad person, att de var kristna och gick i kyrkan och sånt där. Och kom de inte på ett påhittat namn så kunde de skriva sitt eget namn baklänges när de skrev under brevet. Om de hade svårt att hitta på att de skulle vara en fiktiv person. Skrevs brevet i jagform? Ja, precis. Det skrevs i jagform. Så det var första sidan i den här boken. Och så fick de rita ett kors. Sen gick de ut på rast. Och när de kom in så skulle de fira påsk. Och då hade Hanna satt upp påskris. Hon hade gömt påskägg. Och så hade vi en sån lektion. Så det gick jättebra, alla deltog som var närvarande och så. Och så veckan efter så var det... Innan du går vidare, var det någon elev som protesterade eller var obekväm eller inte deltog i det här momentet där man skulle svara på brev? Nej, alla deltog. Var det någon som hade synpunkter eller? Nej, jag vet att vi hade en tjej som var muslim som frågade, ska jag skriva att jag... Men då när vi förklarade att vi kommer göra samma sak nästa vecka och du skriver inte under med ditt namn utan hitta på något annat. Eller så hittar jag på ett namn, så var det ingen mer med det. Mm. Och sen veckan efter så var det islam. Och då visade Hanna först en PowerPoint. Jag satt på en stol, knäpptyst. Hon körde sin PowerPoint. Vi gick ut på rast. Jag gick också ur klassrummet. När vi kom upp... Så hade Hanna satt ballonger på dörren. Hon hade bakat chokladrutor som stod där inne. För att då skulle vi, eftersom vi hade låtsats att det var påsk, så skulle vi låtsas att det var Eid. Vi skulle fira deras högtid. Så att kakorna var bara fika. Eftersom när man firar Eid så äter man och fika. Så de var inte till Mohammed eller så, utan de var till barnen och fika. Så då fick de fika. Alla som ville fick måla en målarbild som det stod Eid Mubarak på. Några gjorde det och några gjorde det inte. Inget konstigt med det. Och sen så medans vi fikade så spelades det här klippet från utbildningsradion. Då fick barnen höra två barn tror jag som firade Eid. Förberedelserna i köket när mamma lagade mat och sådana saker. Så det, jag kommer inte ihåg hur långt det klippet var. URs klipp brukar inte vara så himla långa. Och sen, de skrev först va? Ja, PowerPointen, skriva det här brevet, rast, sen kaka och måla bild om de ville. Mm. Alla gjorde det och sen var lektionen slut. Hur var det med brevskrivningen den lektionen då? Jag minns inte att någon inte skrev något brev. Och jag minns inte att någon har sagt att de får kvarsittning om de inte skriver sina brev. Så jobbar vi inte i skolan 2022 i alla fall. Att vi ger kvarsittningar om man inte gör det man ska. Nej. Nej. Det fanns någon uppgift om att om man inte gjorde det på lektionen så kunde man få vara kvar på rasten. Jag vet inte nej. Om det stämmer. Ja, nej, inte vad jag kan minnas. Jag har inte sagt så i alla fall. Nej, vi kan fråga Hanna om den saken också. Mm. Okay. Kan man göra så annars? Oavsett vilken lektion, om eleverna inte hinner klart, kan de få vara självklart. Kvar på självklart. Mm. Självklart. Okej. Var det någon, uppfattade du någon, att någon kände obehag eller var obekväm med den här lektionen? Nej. Ingenting. Det var helt odramatiskt. Mm. Och du vet ju vilken elev som, vars mamma sen blev upprörd. Mm. Mm. Hade du någon särskild koll på henne eller? Nej, det hade jag inte. Jag tänkte, eller jag visste att det kanske skulle komma reaktionen från den här mamman. För det har vi fått många genom årets lopp av andra anledningar. Och jag vet att hon är väldigt kristen.
Så jag var ändå redo på att få någon reaktion från henne. Crimecrime.se islam. Så det var jag, det hade jag bakhuvudet, att det skulle kunna komma något mail kanske. Ifrågasättande varför vi skulle jobba med den religionen, så tänkte jag. Så det var i så fall att hon skulle vara kritisk mot att ni pratade om islam överhuvudtaget? Ja. Eller var det sättet ni gjorde? Nej, jag tror att det var för att vi pratade om islam. Hade hon framfört liknande synpunkter tidigare? Nej, jag vet bara att hon är väldigt, väldigt, väldigt kristen. Och speciell. Så att jag var redo på någon form av reaktion. Mm. Och när du säger att hon hade reagerat på saker tidigare, var det helt andra? Helt andra saker. Ja, okay. Jag förstår. Ja, och hur blev det sen då? Då fick jag ett mejl från den mamman på kvällen. Som ni har sett här. Jag kontaktade Peter, min chef. Och skärmdumpade och skrev att jag har fått det här mejlet. Då sa han, jag kan prata med henne imorgon. Så då svarade jag så där som ni har läst där. Att vi jobbar med det och att Peter kan träffa henne. Sen får jag några skärmdumpar från några kollegor som har sett att hon har lagt ut det här på Facebook. Så då förstår jag att okej, hon är upprörd över det här. Vi behöver träffa henne och berätta hur det går till. För nu har hon fått en helt förvrängd bild. Det här måste vi liksom dämpa, lugna ner. När jag kommer till skolan då dagen efter så ser jag hennes bil där. Och då känner jag inte att jag är redo att möta henne utan min chef. Så jag är i personalrummet. Då får jag höra att hon är uppe och hämtar hennes dotters skrivbok. Och att hon inte, alltså att hon har filmat eller intervjuat eller sådär. Så då förstår jag att okej, hon är jätteupprörd. Peter var inte på plats. Han var på ett möte. Så vi valde att jag inte gick upp och hade lektion. För vi ville, Peter och jag ville prata med mamman. Sen så förstår vi att hon har lagt ut om det här på Facebook. Något av det här som ni har visat. Då finns inte mitt namn med någonstans. Då är det Peter som börjar få in hot. Och mail. Så vi förstår att det här har spridits på kristna sajter av något slag. Jag vet inte om jag ska förklara, men att hon har lagt in det kanske forum för kristna. Och Peter har fått mail från de personerna. Så då är det lugnt för mig. Vi har fortfarande inte haft något möte. Men vi bestämmer. Jag tror att det var Ulf Schillander kanske. Eller kommunikationschef. Ja. Några bestämmer i alla fall att jag och min kollega Amanda ska åka till polishuset. För att säga att det här har börjat hänt. Vi vet inte vad det här kommer leda till. Peter har fått mail. Hon har skrivit de här inläggen. Så jag och Amanda åker till polisen och berättar det. Så jag har fortfarande inte hunnit haft lektioner. Sen kommer vi tillbaka. Och efter lunch går alla iväg och har sina lektioner. Och då ligger min telefon på bordet. Och sen helt plötsligt så märker jag att den bara börjar blinka. Att det händer någonting på den. Så då när jag tar fram den... Så har jag fått massa meddelande på Messenger. Är det här sant? Har du läst det här? Ja, ni såg lite här. Och då klickar jag på länken. Och så ser jag vem som har skrivit det. Och jag känner ju igen Katarina. För jag har ju läst böcker och så jag vet ju att hon liksom har många följare kanske. Och så ser jag att det står mitt namn och... En text som är helt, helt osann. Jag sitter där. Och sen kommer arbetslaget in. Och så försöker vi tänka på hur vi ska hantera det här. Min telefon ligger där liksom vid något tillfälle. Det här minns jag inte liksom hur lång tid det är, utan vi bara är i det här rummet och det bara pågår. Så börjar det
Jag vet att jag får en sms och så hör jag Tove säga nej, nu kan inte hon ha sin telefon längre. Och sen går det väldigt fort. På typ en timme så hade de tagit bort mitt nummer. Jag tagit bort mig från Eniro hitta. Tagit bort mig från alla sociala medier. Jag var typ ett spöke på en timme. Så jag inte skulle finnas någonstans. Så jag får ett nytt nummer. Så det här handlar ju liksom om 2 timmar kanske. Vi är där hela eftermiddagen. Och pratar om hur vi ska göra nu. Sen vet jag att vi har kontakt med kommunen och säkerhetsavdelningen om jag kan sova hemma. För att då ser ju inte jag några hot eller så, eftersom jag har tagit bort telefonen och allting. Men vi bestämmer i alla fall att jag ska åka hem. Min man får hämta barnen. Jag har ju fått ett nytt nummer, så att på vägen hem så ringer jag mamma och pappa och säger att det har hänt en sak. Att jag har ett nytt nummer. Mamma och pappa förstår allvarligt, för de tar bort Facebook också för att de inte ska se. Sen sitter jag hemma på kvällen. Jag vet ingenting vad som händer. Jag får reda på att kommunen har gått ut med den här dementin. Och det känns skönt. Så kollegorna som har fått mitt nya nummer, de hör av sig lite och skriver att det finns kärlek nu också. För jag förstår ju att det är liksom mycket hat. Det är ju jättemånga kompisar som inte bor här eller som jobbar med mig eller så, som hör av sig till min man och frågar vad som händer, för det liksom, man märker att det sprids jättefort. Så vi bestämmer att vi ska sova hemma. För i det läget förstår jag nog inte fortfarande hur mycket, liksom, hur stor spridning det har fått. Det jag är rädd för där och då är ju att någon ska kanske kasta sten in genom fönstren och skrämma barnen. Liksom. Jag sitter uppe i soffan på övervåningen liksom, och är redo att typ det ska krossa ett fönster kanske. Eller att de vill skrämma mig liksom. Eller skära sönder däcken. Ja, jag vet inte. Såna skrämselsaker liksom. Och därefter så bestämmer jag mig att jag vill åka till jobbet. För att jag vill vara där med mina kollegor. Och då när jag kommer till jobbet så står det en Securitas-bil där. Och det patrullerar 2 vakter på skolgården. Och det är nog då jag liksom på riktigt förstår allvaret. Hur stor spridning det här har fått. Men jag känner väl i det, alltså, det var som, fanns liksom inte att jag skulle gå ut och säga hallå, det är inte sant. Eller jag vet inte, det, jag var ju som ett, jag försvann ju bara. Jag vågade inte träda fram. Eller liksom något sånt. Så jag var på jobbet. Vi fick krissamtal. Kom en någon form av samtals något.
och hade krissamtal med mig och Peter och mina kollegor flera gånger. Primecrime.se. Ja, det var första dygnet. Ska jag förstå det som att du sen inte själv såg vad som skrevs och spreds utan... Nej, jag såg ingenting. Det var den där första stunden där. Jag såg första stunden. Sen läste jag i tidningarna. För det kunde jag inte låta bli. Mm. Och det var då jag läste att mitt nummer och min adress och att jag skulle stenas till döds. Citerade en lokaltidning och sådana saker. Så var då jag förstod vad det var för typ av hot. Jag vet, var någon kompis till min man som hade sagt att ert hus ligger ute, bild på hus, hur det ser ut. Ja. När du och kollegan åkte till polisen för att berätta att nu var det här på gång. Uppfattade du i det läget att du själv var utsatt för något brott? Nej. Då uppfattade jag som att Peter fick de här mejlen och hon hade lagt ut på de här sidorna. Men där fanns inte mitt namn. Jag hade inte fått några som helst hot eller kontakt eller någonting. Nej. Innan Katarina lag ut det. Så det blev en förändring då? Ja. Mm. Och du sa att du läste det hon hade skrivit i den här artikeln. Är det den som vi har sett på Katarina magasin? Hur uppfattade du beskrivningen av dig där? Eller hur kändes det när du läste det här? Hur tolkade du det där? Först var jag jättefrustrerad. Eftersom det stod att de skulle... Det var trosbekännelse, att de skulle... Alltså, allt som ni har läst... Först var jag frustrerad för jag tänkte att vid det läget fanns ju jag ett samtal bort. Så om hon hade velat dubbelkollat så hade hon kunnat i det läget frågat mig. Så hade jag svarat nej, det är inte sant. Och då hade det här inte hänt. Så först frustration. Att jag var arg. Och sen var jag också jätterädd. För att skriver man att någon lärare vill omvända elever till islam eller så vet jag att det finns mycket människor där ute som reagerar på det. Så jag var rädd. Du beskrev det första dygnet. Hur var det sen då? På jobbet kunde jag inte gå själv, eller jag vågade inte gå själv. Jag hade alltid med mig en kollega, vi var alltid två. När jag skulle lämna något rum eller så, jag var alltid två i klassrummet. För att vi hade ingen aning om det skulle komma någon och ville göra mig illa. Så hela den terminen ut var jag dikt med en annan person. Så från mars till juni, typ? Svarade inte telefon på jobbet. Det gör jag nästan inte fortfarande. Ulf Schillander som var utbildningschef då. Han satt vid ett tillfälle ute på bänken i liksom kapprummet med datorn och jobba. För att finnas som ett stöd där. Så det var skittufft. Hemma var man rädd. Jag vågade inte ut och gå i början själv. Förlåt, vågade inte? Ut och gå själv. När jag körde bilar på gatan. Liksom. Så stanna. Jag vet någon gång att liksom. Vi tyckte någon bil kändes konstig. Så min man bara, jag måste kolla regnumret. Hela tiden på tå. Larma huset, såna där strålkastare vid garaget, de hade vi tända hela nätterna. Jag kände mig otroligt otrygg i mitt eget hem, jättelänge. Lugnade det ner sig inför nästa läsår eller hängde det där i ännu längre?
otryggheten. Mm. Har kommit och gått. Det är som att man har fått smälla tillbaka. Man känner att nu är det över. Nu går jag vidare. Så börjar man svara telefon på jobbet. Så gjorde jag det. Och en gång så var det ju någon jättearg. Långt efter. När jag råkade svara. Mm. Som ifrågasatte om jag hade hört på islamera skolan. Eller var någon skånsk kar. Så då får man ju som en törn. Direkt att man. Då slutar man igen. Mm. Det fanns en plan för att du och Peter skulle träffa den här mamman. Ja. Men blev det så? Jag var inte med då. Nej. Peter och Ulf, kanske. Jag minns inte. Eller om det var någon annan som träffade henne. Mm, okay. Jag var inte med då. Nej. Hade du någon vidare kontakt med henne sen? Nej. Kring det här? Nej. Den här skrivboken som fanns ett klipp ifrån i artikeln. Mm. Var det en del av svar på det här brevet? Ja. Är det någonting du vill kommentera kring det som stod där, eller? Hanna hade skrivit frågor. Hej. Hur ser din symbol ut? Och då skulle man svara i brevet som den här fiktiva personen. Hej. Så här ser min symbol ut. Så det var svar på Hannas brev. Mm. Som var där. Hade det brev som man använde i kristendomslektionerna veckan innan sett ut ungefär likadant? Det var samma frågor. Det var precis samma frågor. Okay. Mm. Vi fick också se några filmklipp här. Mm. Som jag förstår att de kommer från den här mamman. Mm. När du ser dem? Jag tänker att det var flera. Det är en liten skola så vi känner ju alla barn. Och det var tre elever där som jag vet vilka det är. Och de går inte i klassen. Okay. De går i. Vid det tillfället gick de i fyran och femman. Och jag hade, det här var en trea som det här hände. Så det var elever som inte var delaktiga. Som inte hade varit med på den här lektionen? Nej. Var det någon du hörde, du kände igen rösten på som du kan säga var från din klass? Ja, två. Två tjejer. Okej. Mm. Var någon av dem hennes mamma, dotter? Ja. Mm. Mm. Ja, okej. Okay. Mm. Du har berättat väldigt bra själv. Ska se om det är något jag har missat eller som jag vill ha fram. Det har påståtts här, och det ska jag förstås fråga rektorn om, men att han på något sätt skulle efteråt ha utlovat att man skulle ändra undervisningsmetod eller att man har bett om ursäkt för den här pedagogiken. Är det någonting som du känner till? Jag vet om att de har haft ett möte efter det här. Och vilka är de? Då är det mamman, Peter. Jag vill kanske säga Ulf, men jag vet inte vilken det var från kommunen som var med. Mm. Och då hörde jag att från Peters sida att så här, vi har pratat igenom det här, det är inga konstigheter. Sen såg jag det där inlägget från någon kollega sen. Men att det där har hänt, att de har bett om ursäkt och så, det vet jag ingenting om. Nej. Nej. Och oavsett vad som kan ha sagts vid det mötet, har det varit någon diskussion på skolan kring att man la upp lektionerna på det här sättet eller att man inte borde göra på det sättet? Eller? Ingenting. Vi är alla helt överens om att det var en bra genomförd lektion av Hanna. Mm. Jag visade ju också lite hur läroplanen ser ut. Mm. Det här med att man ska ha olika moment på det sätt som hon beskriver i sin lektionsplanering. Mm. Är det din uppfattning att det är förenligt med läroplanen i religionsämnet? Ja. Så går man inte in på det där något mer sen. Utan det är ju bara de här veckorna. Sen jobbar man ju mycket djupare med religionerna i mellanstadiet sen och på högstadiet. Mm.
du sa att du förstod på att personer kontaktade din man bland annat, att det här hade spridits över landet. Crimecrime.se. Hade du någon kännedom om att det även spreds utomlands? Ja, först visst, jag förstod också att det spreds i landet för att jag fick mejl från Umeå, lärare i Umeå, som mejlade och frågade hur det var. Och från Skåne, så då förstod jag, okej, det är hela Sverige. Och sen hörde jag från någon i kommunen att de hade blivit kontaktade från Norge, eller vad det var. Så att då visste jag, ja. Och de här lärarna i Sverige som hörde av sig till dig, var det några du kände eller var det okända kollegor? Det var okända kollegor som ville mejla sympatier mot mig. Ja, jag har inga fler frågor till dig. Målsägande biträdet, frågor? Ja, tack. Och Evelina, du har ju förklarat ganska mycket, men du berättade ju att du bytte telefonnummer och fick ta bort Facebook och så vidare. Mm. Att du på en timme blev ett spöke, tror jag, du beskrev det som. Är du fortfarande lika anonym eller har du kunnat ha Facebook till exempel? Nej, jag har inte Facebook. Mitt nya nummer finns fortfarande ingenstans. Jag står inte på min adress fortfarande. Det är främst för att jag har fortfarande inte... Det var ju lång tid jag inte visste vad som skulle hända om vi skulle sitta här som vi gör idag. Så jag har inte vågat lagt ut någonting eller liksom blivit offentlig innan allting är klart. För att, som när det var liksom offentligt att det skulle bli en rättegång, så var det ju skriverier i media och sådär igen. Så jag har inte velat synas någonstans för jag är så rädd för hat. Och jag tänkte du också svarade på åklagarens frågor om hur det här har påverkat dig, dels privat hemma men också på jobbet. Har det här påverkat, jag menar du arbetar ändå som lärare och att undervisa. Och det som har publicerats har ju tagit sikte på hur du, eller man påstår hur du har undervisat. Har det påverkat ditt sätt? Alltså ditt arbete som lärare på något sätt? Vi gjorde ju inte klart det här. Vi hade ju judendomen kvar. Men Hanna ville ju inte ha den lektionen mer. Och jag orkade inte gå in i någon mera kring det då. Men det är klart, det var ju min profession på något sätt som fick sig en törn. Och det har ju varit jobbigt ibland i, dels i skolan, jag menar nu har jag lite större elever som har kommit liksom, vi har googlat på dig, läs inte det som står där, eller liksom försök att tona ner det när man har större elever som tar reda på fakta. Jag har tyckt att det var jobbigt att varit bland andra lärare som vet vad som har hänt kanske. Men ingen liksom som frågar. Jag vet ju att många känner till det här. Ibland, ja men så här, elefanten i rummet ibland. När man har varit på lärarsaker. Att alla vet om att det är jag. Och det är väl ingen situation som jag trivs och vill vara i. Men jag kan också säga att det ändrar ingenting om hur jag gör. Nej. Jag är fortfarande SO-lärare och har religionsundervisning. Jag ska se hur du svarar du på. Du sa också att du nästan aldrig svarar i telefon. Nej. Och att du efter ganska lång tid svarade i telefon. Svarar du i telefon nu? Eller Ja, jag slutade ett tag igen då när det vart att det skulle bli rättegång. Så nu har jag inte svarat inför det här och jag kommer nog inte svara i telefon några veckor efter det här. Mm.
det är jobbigt i sin yrkesroll och svara i telefon och bli ifrågasatt eller anklagad för någonting som inte är sant. Då rubbar det ens dag. Mm. Jag förstår. Jag har fått svar på mina frågor, Evelina, så jag har inga fler frågor. Mm. Frågor från försvaret? Mm. En del frågor. Evelina, jag tänkte börja med att försöka reda ut bara i vilken ordning händelseförlopp sker och så vidare innan vi går in och diskuterar inslag i undervisningen, om man säger så. Men jag tänkte, just den här känslan av att någonting skulle hända kanske från ett visst håll. Vi pratar om den här mamman Anna-Maria. Visste du med dig, kände du på dig att när den här lektionen nu kommer vara klar, då kommer jag få liksom en stark reaktion från henne, eller kommer det vara liksom bara någonting ifrågasättande? Vad var liksom dina tankegångar kring det? Alltså reaktionen från föräldrahåll? Mina tankegångar var nog något form av ifrågasättande. Jag var beredd på att kanske visa läroplanen. Mm. Jag tänkte att hon kanske skulle ifrågasätta varför ska eleverna kunna det här. Och att då var jag redo att visa, jo, för att det står i läroplanen att de ska. Det var nog på den nivån jag trodde att det var. Jag förstår. Mm. Och då är det så här, jag antar att inte du har varit med i ett sånt här rättsligt sammanhang tidigare. Men ibland, eftersom att det har hållits upprepade polisförhör med dig, så ibland när man kan tycka att uppgifterna skiljer sig från det som har sagts i polisförhör, då kommer jag bara föredra så att säga det som står antecknat i polis, så får du kommentera det. Ibland missförstår ju de uppgifter, ibland antecknas det fel och så vidare. Men då föredrar jag när det finns liksom lite avvikelser, om man säger så. Och då tänkte jag lite på den här punkten, för det finns nämligen på sidan 6 i förundersökningen längst ner där, så står det apropå den här föräldern, va? Mm. Sen hade jag i bakhuvudet att jag har en förälder som är väldigt kristen, så jag hade på känn att hon skulle höra av sig. Så jag hade förberett mig på att hon skulle höra av sig med ett argt mejl och så. Och att hon skulle bli upprörd. Hon har gjort... Skulle kunna bli upprörd. Jag skulle kunna bli upprörd. Hon har gjort så för och tänkte så att så kanske det skulle bli igen. Mm. Är det... Att hon kan bli arg och eventuellt upprörd, så att säga. Ja, men alltså upprörd ifrågasättande. Ganska nära till starka känslor, den här mamman. Ja, just det. Så att det var jag beredd på. Och sen har du beskrivit det som att efter att hon gör det här inlägget så får det en viss spridning. Men det är i vissa så här subgrupper. Mm. Du har beskrivit det i förhör att det är sektgrupper. Som det har spridits. Vad vet du om det här? I vilka sammanhang tror du att det här har fått spridning, så att säga? Jag tänker att hon är ju kristen. Jag minns inte nu vad de här forumerna var. Men jag vet att det var några kristna sidor på Facebook. Jag vet inte mer än det. Precis. Och jag tänkte där. Och det är ju anledning av att. Du har beskrivit det i förhör som att vi märker att hon lägger ut det på kristna grupper. Vi kallar det sektgrupper. Ja. Hon sprider det i sina kanaler. Ja. Hur är det här avvikande? Hur är det avvikande? Det som ni läser upp. Ni läser upp från förhöret och då ska det ju vara avvikande. Jag ser inte hur det är avvikande. Hon har ju svarat. Hon säger inte vilka grupper. Vet du. Hon minns inte i vilka grupper, i vilket sammanhang. Det är precis det här. Så jag tänkte fråga... Mm. I vilka grupper det är, ifall att hon har någon uppfattning om den saken. Mm. Det har ni redan gjort. Hon svarade kristna sajter, sa hon. Ja, och jag tänkte kanske försöka få något exempel på det. Nej, det har jag inte. Jag själv var inte inne så. Utan det var ju information som jag fick från Peter till exempel. Okej. Okay. Det var så här. Anna-Maria har bara lagt ut det här på kristna Facebookforum. Mm. För att jag uppfattade som att Peter uppfattade i mejlen att det kom från sådana personer som är som Anna-Maria, väldigt kristna. Okej, okay, bra. Då kanske jag slänger mig med fel uttryck då. Men... Nej, men, och jag ville, det var den här formuleringen, vi märker att hon lägger upp. Det var därför, för att då jag får intrycket av att du har sett någonting, förstår du vad jag menar? I vilket sammanhang du har fått spridning? Vi märker eftersom Peter börjar få massa mejl som ni Peter har sett på skärmen. Okej, då förstår jag vad det är som menas med den saken. Ja. Okej, ja men bra. Och sen har jag förstått det som att det kopplas väl in någon form av mediestrateg. Och man kontaktar polisen, eller hur?
Och det är väl tidsmässigt innan Katarina skriver om den här, eller hur? Yes. Och vad är avvägningen där, tänker jag lite, om det är så att du känner till det. Mm. För att polisen crime. Är redan inkopplad och mediestrategen är inkopplad och det här är innan Katarina publicerar någonting. Varför? Vad är det som är så, alltså på den nivån att... Nej, det är nog för att Peter börjar få de här hoten. Och varför det var jag och Amanda som åkte till polisen, det var nog bara för att jag hade ju varit i det här klassrummet, vi sitter i ledningsgruppen. Det var nog bara att vi två åker ner och informerar om läget. För det var, om det är Ulf eller vem det nu som, någon säger i alla fall till mig och Amanda, ni kan åka till polisen och berätta om det här. Men i det här fallet, i det läget då, så var det ju ingen fara för mig, så att säga. Ja, då förstår jag. Och då tänker jag bara så här, beträffande det här, återigen, jag har respekt för att det kan vara svårt att komma ihåg saker och ting och när någonting har fått spridning och så vidare, men en uppgift som är av intresse naturligtvis, det är ju när ditt namn sprids, eller hur? Ja. Och när du får ett intrycket av att, ja, att det börjar hända saker kring dig. Mm. Ja. Och då är frågeställningen, för jag får lite intrycket idag av att ditt namn sprids först efter Katarinas artikel, förstår du vad jag menar? Ja. Och att det inte har varit föremål för spridning tidsmässigt innan. Är du av den uppfattningen eller är du av uppfattningen att det är mamman Anna Maria som har spridit ditt namn i olika kretsar tidsmässigt innan? Om Anna Maria spred mitt namn någonting innan, ja, så var det ingenting som jag märkte av. Nej. Allt som jag märkte av, det var efter Katarinas inlägg. Ja, just det. Och då tänkte jag då med rättens tillstånd på det temat, fru ordförande, om det går för sig på sidan 10 i förundersökningen. Så får är det avvikande bara nu då? Ja, jag vet inte, jag kanske får en avhyvling. Mm. Att det är Anna Maria som är källan till detta, eller jag tar hela det stycket så att det inte blir ur sitt sammanhang, förlåt. Evelina uppger även under förhöret att hon vill ange Anna Maria Roteliuk för förtal, då hon anser att allt detta startade i och med vad hon skrev på Facebook. Att det är Anna Maria som är källan till detta, eftersom det var hon som först la ut Evelinas namn och att ingen skulle ha vetat om hennes namn från början om hon inte hade lagt ut det. Den formuleringen tycker jag om möjligt andas någonting annat. Jag uppfattar bara som att hon lagde ut mitt namn och hon skärmdumpade mitt svar där på mejlet från första kvällen. Ja. Det kan hända att hon har lagt ut mitt namn något annat. Det jag menar med det här, hon är ju källan till att Katarina skriver. Mm-hmm. Om Katarina bara har henne som källa, hon kunde haft mig som källa med. Mm. Så med det här menar jag nog att jag tycker att båda har gjort fel. Mm. Jag tycker att hon gjorde fel som början som spred mitt namn. Katarina hade inte vetat vad jag hette om inte Anna Maria hade gett mitt namn till henne. Mm. Precis. Och då ska man förstå det som att när det uttalas då i förhör att hon lagt ut det. Då menar du att hon kanske har tipsat Katarina om det? Är det så du menade? Ja, okay. Annars visste nog inte Katarina vem jag var om inte hon hade fått mitt namn från Anna Maria. Precis, för det verkar vara någonting som är, det återkommer, jag ska inte sitta och exercera så här detaljer i förhörsuppgifter och så vidare, men jag tror att det är just den saken som du har beskrivit, nämligen att er mejlkorrespondens, ditt mejl och att ditt namn finns längst ner på det mejlet, att det är mejlet som har fått spridning så att säga, och därigenom, kan det ha varit på det sättet att du fick det intrycket? Vadå, säg igen. Att du har varit av uppfattningen att ditt mejl till Eva Maria faktiskt har fått spridning. Anna Maria. Det har nog inte. Nej, jag uppfattar nog inte att jag har fått den spriden så att jag är rädd för mitt liv. Som jag blev sen. Och då tänker jag, för att det finns ett till uttalande här, men du får kommentera det. Det är möjligt att även andra gången så att säga när jag hålls förhör med dig på sidan 11 då. Är det både mamman och Katarina som namngivit dig? Jag tror inte mamman har namngivit mig i texten. Först la hon ut det som att det hade hänt på lektionen och sedan i ett inlägg la hon ut ett mejl emellan oss där mitt namn fanns. Mm. Och nu får jag väl
ändå intrycket av att du på något sätt har tagit del av att hon har lagt, när man säger lägger ut. Ja, men då menar jag att hon lagt ut den där mejlet där man ser mitt namn. Alltså när hon har skärmdumpat mejlet och så har lagt ut så mitt namn syns i den skärmdumpen. Precis. Men då när du menar lagt ut, då är det på internet antar jag du syftar på. Facebook, ja. Ja, på Facebook, ja. Okej. För det är väl så också, när det börjar hända saker i din telefon, det är väl inte så att du sitter och bevakar din telefon utan den lämnas bort på något sätt. Den lämnas bort efter en stund, ja. Eller hur? Ja. Så att i den mån som det har riktats hotelser mot dig och så vidare så är det saker som du har fått höra av andra personer, va? Och tagit del i efterhand. Jag fick tillbaka min telefon sen de valde vad jag ville se med hjälp av en kollega. Då förstår jag, det är i efterhand. Ja. Då, jag tänkte bara stämma av några saker då. Får förstå det som att, så att säga, den beskrivningen som har lämnats av lektionens innehåll från Anna Maria, det är ju framförallt det som är källan, eller hur? Mm. Du skriver inte under på den, det var inte så det gick till. Nej. Kort sagt. Ja. För du var med och planerade den här lektionen. Nej. Min student planerade den. Hon visade planeringen för mig. Ja. Jag sa att den där är jättebra, kör på det där. Okay, hon fick en tumme upp av mig. Hon fick en tumme upp av dig. Ja. Då har jag förstått det så. Att du i egenskap av handledare som ansvarar då för den här undervisningen, så att säga, har sanktionerat undervisningsmetoden. Ja, jag godkände hennes lektionsplanering. Ja. Då förstår jag. Okej, bra. Och eftersom att du säger att det har ju varit en fråga här, det har ju påståtts. Vi har ju läst de här olika inläggen då som kommer från Anna Maria. Det liksom finns massor med påståenden i dem. Så att jag tänkte att du ska få bemöta vissa av dem eftersom att vi ska ju sen diskutera skälig grund för vissa påståenden. Mm. Och ett påstående är ju att det skulle ha gjorts någon form av åtskillnad bland de olika religionsundervisningarna och i relation till vilken religiös bakgrund som människor har. Det liksom framgår ju i Anna Marias inlägg, eller hur? Men då har jag förstått det på dig att den här skrivboken som finns på sidan 65 och 66 i förundersökningen, det vill säga att det är en halvmåne, va? Hej, jag tillhör islam, jag ber i moskén, jag firar ramadan, jag läser Koranen. Då har vi alltså motsvarande skrivböcker för muslimska elever om kristendomen. Ja. Det finns. Ja. Okej. Okay. För att jag har inte sett någonting om det i förundersökningen, så att säga, att det finns ett sånt material. Ja, det är jag. Anna Maria hämtade ju bara hennes dotters bok. Det fanns ju 20 andra skrivböcker i det här rummet. Men okej. Okay. Ja, jag klandrar inte dig för det. Jag säger bara att vi har inte sett något sånt material i utredningen. Det ja. Och uppgiften om att man då skulle imitera en högtid är ju i och för sig korrekt. För det har du berättat själv. Man skulle imitera Eid, var det va? Ja, de fick en fika och lyssna när några på utbildningsraden. Ja. Okej. Okay. Mm. Man skulle rita symboler, färglägga då den här skissen som vi har sett. Om man ville. Om man ville. Och då fanns det alltså ingen bättre uppgift om att det här var inte ett obligatoriskt moment. Hur men? Alltså eleverna kunde bara säga, men jag är inte med på det här och går därifrån. Kunde de? Ja. Så det var inte obligatoriskt den här undervisningen. All undervisning är obligatorisk såklart. Vi vill ju att alla elever ska delta. Ja. Men är det någon som går ut eller inte gör så gör inte den eleven det. Okej. Okay. För att det är ju i ljuset av påståendet om att det här var obligatoriskt på så sätt att om man inte deltar i övningen. Du vet ju vad det är som sägs på den där ljudfilen. Då ska man kvarstanna på rasten. Ja. Det är det som är hela poängen. Mm. Och det är barn som säger det på ljudfilen. Menar du att de hittar på den saken då? Jag har aldrig sagt till något barn. Gör du inte det här för kvarsittning.
Nej, men inte dig. Jag har inte sagt att du har sagt någonting överhuvudtaget. Om någon annan har sagt det så har jag inte... Jag har inte hört... Primecrime.se. Nej, för jag vet ju inte vilka... Du säger att du känner igen de här rösterna på barnen. Jag har ingen aning. Förstår. Jag presenterar bara underlaget för en publicering, va? Mm. Men det de barnen säger i den ljudfilen i form av att det här var obligatoriskt och om man inte gör på ett visst sätt så får man kvarstanna under rasten tillsammans med en lärare för att fullgöra den här uppgiften, va? Är det så att säga inte sanningsenligt? De här barnen, de här rösterna, de här eleverna som du känner till, de hittar på den här saken i ljudfilen. Tre av eleverna var inte med på den undervisningen. Jag hör ju vilka elever det är, jag känner igen. Ja. Och de var ju inte med ens där inne. Och vilka elever var det som var med på undervisningen? Var det någon av de rösterna? Två. Hennes dotter och en tjej till. Två stycken var med? Ja. Okej. Okay. Mm. Så de åtminstone har möjlighet att uttala sig om innehållet i utbildningen, så att säga. Då tror jag att jag stannar där tills vidare. Mm. Bara en ytterligare fråga. Mm, varsågod. Du fick en fråga här nu om det fanns likadana skrivböcker vad gällde kristendomen hos de andra eleverna. Mm. Du sa också att Anna-Maria hämtade bara sin dotters skrivbok. Mm, jag uppfattade det så då. När jag hörde att hon var där och hörde att hon hade hämtat hennes skrivbok. För det är den skrivboken som det är här. Eftersom vi ser dotterns namn. Då minns inte jag om du berättade om det i ditt förhör inledningsvis. Men hur var det? Var den flickan med på lektionen veckan innan om kristendom? Mm. Här vet inte jag. För jag har fått höra... fråga Hanna om det här. För att jag fick höra att de som var sjuka frånvarande när det var kristendom skrev om det före islam. Men jag törs inte säga om hon var en av dem som var sjuka eller inte. Okay. Jag vet inte. Men hon har en uppgift om att den här flickan inte hade varit med på kristendom. Jag har hört det, men jag kan inte säga hur det var. Mm. Bra, då vet jag. Mm. Tack. Så det kan ju hända. Antingen så finns den sidan framför där, eller så har hon... Ja. Jag kan inte svara på det. Nej. Mm. Ingen ytterligare fråga. Nej. Då förhöret slut. På den. Och då får du inleda med att lämna en självständig berättelse. För det fall att du vill det. Annars kommer det att ställas frågor till dig. Jag vill bara nu att det är ju, jag betonar bara att det är ju det som det här målet handlar om. Det är det som vi vill ha. Mm. Okej. Då ska jag lämna en självständig berättelse. Jag heter Katrine Janors och jag är journalist och författare och opinionsbildare. Och jag är invandrare till Sverige från en kommunistisk diktatur. Kom hit på grund av politiska skäl när jag var barn. Och mina föräldrar och vår familj fick politisk asyl i Sverige 1975. Men det är bara en kort bakgrund, det har ni redan fått höra. Jag har sedan 2017 bedrivit verksamheten i min egen regi, Katarina Magasin. Detta efter att jag har, kan man säga, blivit uthängd och drevad mot av olika medier. Orättvist och blivit stämplad så som man gör med kritiker av systemet i dagens Sverige. Och därför har jag följaktligen fått lämna de flesta av mina uppdrag inom etablerad media. Även mina bokförlag, där stora etablerade medieplattformar har pekat ut mig som en rasist, främlingsfientlig, lögnare och på olika sätt drevat mot mig. Vilket jag kan säga har varit mycket tungt i flera år. Jag har likväl rest mig därför att jag är ganska van vid att man i kommunistiska diktaturer förföljer oliktänkande. Hade kanske inte kunnat föreställa mig. Ut och... Ja, men det här är viktigt. Det här är viktigt. Det här är jag kan förstå det är viktigt, men jag tar tillbaka till att det är åtalet som absolut. Det gäller. Absolut. För att göra en lång historia kort så kan jag säga att jag har arbetat journalistiskt genom att ge röst åt människor som inte blir hörda i traditionella medier. Och där är det ett sånt case med Anna-Maria Roteliuk och hennes dotter i Bruksforsskolan. Jag tar väldigt hårt på att barn utsätts för olika typer av politisk påverkan och även
ja, det som jag kallar för indoktrinering och hjärntvätt i skolan, därför att barn är sårbara, och ju mindre barnet är, desto större blir barnets underordning under en auktoritet som en lärare utgör. Det här har ett allmänvärde ur mitt journalistiska perspektiv. Jag har inga som helst synpunkter på de här personerna som är inblandade, annat än att jag anser att deras arbetsmetoder är anmärkningsvärda och skapar en mycket negativ känsla hos vissa elever, i det här fallet eleven i Bruksforsskolan. Jag anser att den här hanteringen åsidosätter läroplanen. Vilka pratar vi om nu? Alltså är det den här läraren? Eller vad? Jag anser att den här undervisningsmetoden, jag pratar om en undervisningsmetod, jag pratar inte om en enskild lärare eller individ. Jag, ja, men då är det inte intressant. Hör du? Vi håller oss till ämnet. Ja, men det här är ämnet. Nej, det är inte. Jo, jag blev inkallad till förhör för att grovt förtal mot lärares arbetsmetod. Mm. Men det är det här, nu den här artikeln och så vidare. Ja, och i den här artikeln så har jag intervjuat en mor och henne som berättar för mig att hon har att hennes barn har tagit extremt illa vid sig i skolan för att barnet har blivit tvingat att utföra arbetsuppgifter som strider mot det här barnets trosbekännelse. Jag tror ni pratade om varandra, fru ordförande. Hon syftade på den här lektionen. Jag uppfattade väldigt generellt, ja, och jag frågade om det. Nej, du syftade på den här lektionen, eller den hur? Den här lektionen, ja. Och enbart den, ja, här lektionen. Ja, precis. Då är vi med. Ja. Ja. Jag har kommit i kontakt med den här mamman efter att hon har publicerat sitt Facebook-inlägg. Och jag ansåg att det här hade så pass stort allmänintresse att jag valde att göra ett reportage om det här. En rapportering om det som hade skett i den här, ja, det här momentet. Jag fick tillgång till arbetsboken. Jag har gjort en intervju med mamman. Jag har sett filmerna. Jag har sett korrespondensen mellan föräldern och skolan. Och jag ansåg att det här var så pass intressant att jag ville rapportera om det. Därför att det behövde lyftas till allmän debatt. Man ska kunna beröra den här typen av företeelser i skolan. Och skolan representerat genom den här arbetsmetoden och det här momentet behöver diskuteras. Och vi måste ha en fri åsiktsbildning kring huruvida det här är relevant. Huruvida så pass små barn ska utsättas för den här typen av religiös eller politisk påverkan. Och därför har jag också namngett de som har utfört den här metoden. Läraren och rektorn och skolchefen i Tierps kommun. Namnger man inte personerna så faller det hela under, liksom, ja, då blir det inte, då kan man avfärda det som fake news. Man kan säga att det här är påhitt. Det blir inte intressant, utan personernas namn är viktigt i det här. Och namnet var redan ute. Den här incidenten var redan ute på Facebook. Den hade fått spridning via sociala medier. Det var också så jag fick kännedom om detta. De hade kunnat gått tillfälle att ge genmäle och debattera detta. Tierps kommun gick ut och bekräftade att det var exakt så här det gått till. Så det här med att det är osant, det är tyvärr inte så. Utan det här var helt sant och relevant, det som jag skrev. Tierps kommun bekräftade i princip det jag hade skrivit. Så jag har varken lagt till någonting eller undanhållit någonting. Utan jag har bara rapporterat det som jag har fått veta. Och jag har försökt att ta reda på fakta så mycket som möjligt i den här frågan. Den andra texten, den namnger överhuvudtaget ingen förutom Ulf Sjölander som skolchef i Tierps kommun. Och den texten är ett ställningstagande för att jag anser att lärare ska inte, utan att bli rannsakade och kritiserade, få hålla på med vad de nu håller på i skolan. Vi har sett mängder av vittnesmål från föräldrar och elever om hur lärare missbrukar sin roll. Och där de pådyvlar barn och unga sina åsikter. Där de låter sina politiska åsikter. I det som jag uppfattar som generellt. Det upplever jag som generellt. Och den andra artikeln som är opinionsbildade. Det är den andra artikeln hon beskriver. Nu beskriver jag. Den opinionsbildade texten. Och jag tror att den faller inom, den har åberopats av åklagarna som grund för åtalet. Precis. Men vi behöver liksom inte höra din uppfattning om det generella på ett annat sätt.
Nej, men det är viktigt då, för att ni menar på att jag har försökt utsätta läraren för missaktning genom den artikeln, och det har jag inte, utan jag pratar om skolans värld generellt och lärare som missbrukar sin roll. Så är det, och det är vad jag har att säga om detta. Mm. Primecrime.se. Din försvarare sa, när det gäller din inställning, att du bestrider att du har lämnat uppgifter om att Evelina Wikman har tvingat barnen att bekänna sig till islam. Jag har inte sagt att hon har tvingat barnen bekänna sig till islam. Det är rent nys, det är ju påhitt som ni har hittat på. Men om man tittar på rubriken på din artikel här av den 4 mars. Nioåringar tvingas skriftligt erkänna sig till islam av lärare på bruksskolan i Tierp. Japp. Är inte det precis det? Det är ett moment i en undervisning. Jag har skrivit att de ska konverteras. Jag har inte sagt att de ska bli muslimer. Där och då tvingas de skriftligt erkänna sig till islam i den här lektionen. Av en lärare? Av en lärare. Som senare i texten namnges? Ja. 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 Domstolen får ju tolka det här. Men min uppfattning är att du då precis har gjort den saken. Lämnat uppgift om att hon har tvingat dem att erkänna sig till islam. Ja, men det har hon ju. Det står ju svart på vitt. Jag tillhör islam. Mm. Hade du något annat material än den där sidan som jag fotograferade i den här skrivboken? Ja, jag har ju mammans filmer. Jag menar i skrivböcker just. Ja, jag tror kanske att det kom en sida till där som inte syns. Eller så är det möjligt att jag bara har den skärmdumpen. Det här var ju 2,5 år sedan, så att jag har inte exakt minne. Men det kanske är bara den där sidan. Och i övrigt så sa du att du har pratat med den här mamman. Mm. Mm. Är det riktigt som Evelina sa att du inte har kontaktat henne? Jag har försökt att nå skolans rektor för att på den vägen gå till läraren. För att jag anser att det är rektorns ansvar. Har du fått kontakt med rektor, med Evelina eller med den här Hanna som också var med på lektionen? Nej, jag hade inga kontaktuppgifter till Hanna. Jag vet inte vem det var. Hennes namn har inte varit uppe överhuvudtaget. Annat än att jag fick veta att det hade funnits en assistent med på lektionen. Rektorn gjorde sig oanträffbar. Hade du någon idé om att det hade varit bra att lyssna på vad någon som hade varit med på lektionen sa innan du skrev det här? Ja, jag lyssnade på mamman som var representant för sin dotter. Mamman hade inte varit med på lektionen, eller hur? Dottern hade varit med på lektionen. Och dottern är minderårig, och jag tycker att det är problematiskt att som utomstående intervjua barn. Särskilt om de är traumatiserade. Hade du någon fundering när du lyssnade på mammans beskrivning av vad som skulle ha hänt då enligt dottern? Om det här var sant eller inte? Jag vet inte varför jag skulle utgå från att mamman ljuger faktiskt. Det är inte riktigt så som jag arbetar och tror när människor har blivit utsatta för övergrepp, att det är en lögn. Jag tänker på din erfarenhet som journalist. Är du inte van att ifrågasätta vad folk säger i största allmänhet och fundera kring vad de kan ha för bevekelsegrunder och så? Är inte det ett naturligt inslag om man är journalist? Absolut. Men du gjorde inte det i det här fallet? Jo, jag frågade henne på många olika sätt och bad henne att redogöra för det här. Jag har ju sett skolans korrespondens, och jag menar, skolan bekräftar ju allt det här. Rektorn bekräftar ju det här. Rektorn vill ju be om ursäkt. Jag menar, det fanns ju bekräftat från andra led att så här hade det gått till. På vilket sätt har skolan bekräftat att det gick till på det här sättet? Det förstår jag faktiskt inte hur du menar. Nej, men jag har ju sett korrespondensen där de säger att det här, så här ska det inte gå till, och de ska se över pedagogiken och ja, att det var... Jag har ju någonting sett som har presenterats här idag. Det fanns ju en mejlkorrespondens. Mm. Med skolan. Där skolan säger att man ska se över pedagogiken? Ja, den har presenterats här idag. Okay. Den här dementin som skolan gick ut med, kan du i den inläsa att man på något sätt bekräftar att det skulle ha gått till som den här mamman påstår? Eller? Dementin är byggd på ett falskt narrativ, därför att dementin hävdar att jag påstår att det pågår en islamisering i Tierps skolor. Det har jag aldrig påstått.
Jag påstår att det är en lektion som har utsatt ett barn för ett övergrepp i ramen för en undervisningsmetod. Jag har aldrig påstått att det pågår någon islamisering. Så att deras dementi är för någonting som de själva har hittat på som inte har med mig att göra. Du skrev det här som... det enda underlag du hade var uppgifter från den här mamman då. Ja. Och så gick skolan ut med den här dementin och då avfärdade du den direkt bara. Ja, men jag läste ju den och det var ju rent nys. De hittar ju på att jag sagt att det pågår en islamisering i Tierps skolor. Absolut inte. Jag kritiserar och rapporterar om en enskild lektion där barn körs över som inte har den trosuppfattningen som den här lektionen, i det här fallet islam, görs gällande att de ska rollspela kring. Så att jag kritiserar en enskild isolerad lektion. Medan Tierps kommun och skolan där blir hysteriska, slår på stora trumman och hävdar att jag har sagt att det pågår en islamisering. Hela det här målet är ju byggt på ett hittepå. När du hörde... du hade fått en uppfattning ifrån den här mamman om hur lektionen gick till. Nu har du här idag hört, och du har väl läst förstås vad som står i förundersökningen, hur Evelina och den här Hanna beskriver hur lektionen gick till. Vad tänker du när du hör det? Hanna har inte jag hört, jag har bara hört Evelina. Mm. Jag tänker på att hon svär sig fri. Jag tänker att hon tycker att det är obekvämt. Jag tänker på att det är aningslöst och naivt. Man ser ingenting komma i Sverige och man förstår inte vad man gör. Därför att det här samhället är så genomsyrat av woke-ideologin att man faktiskt inte förstår vad man utsätter barn för. Så du vidhåller din uppfattning när du hör Evelinas beskrivning av lektionen om att det här är en felaktig arbetsmetod och så vidare? Ja, jag anser att den strider och sidosätter läroplanen och att den så här behandlar olika religioner och att man inte visar respekt för eleverna. Okej. Du, jag antar att du är väl förtrogen med de pressetiska reglerna som ju gäller för de etablerade media som du i vart fall har varit en del av tidigare då, som du beskrev. Och då vet du att det här som jag frågade om lite innan, att man uppmanas att vara kritisk mot nyhetskällor och så. Det finns ju också en skrivning där när det gäller namnpublicering. Jag tänker, hur tänkte du kring, jag ska läsa upp det sen, men jag tänker, hur tänkte du att när du la ut Evelinas namn? Jag tänker att man ska kunna namnge förespråkare för en kontroversiell metod. Och det måste de ta ansvar för. Vad syftet att helt enkelt... Syftet var att informera och rapportera och lämna en redogörelse om vad som hade skett. Därför att, som jag sa tidigare, om man anonymiserar detta, både skola och de berörda, så skapar man inte... alltså då förlorar man ju hela egentligen debattunderlaget. Mm. Det du påstår om Evelina i den här artikeln, kan du förstå att det... kan uppfattas som att hon inte klarar av sitt jobb, att hon missköter sitt jobb, att hon inte följer läroplanen, att hon blir utsatt för missaktning av folk? Nej, min journalistik är konsekvensneutral. Jag rapporterar om det som jag anser har ett allmänintresse och jag står också upp för dem som inte har någon röst. Det är röstsvaga grupper som inte har någon egen talan och som aldrig, väldigt sällan ges utrymme. Och för mig, det som händer i andra, tredje, fjärde led, det är inte mitt ansvar. Det är varken mitt ansvar eller mitt intresse, utan jag rapporterar konsekvensneutralt. Mm. Du hörde Evelina beskriva hur följderna blev för henne av den här artikeln och allt som kom därefter. Och så beskrev du här inledningsvis att du själv har varit utsatt för drev. Förstod du att det kunde få de här effekterna för henne att du namngav henne? Hon är en auktoritet och hon företräder myndighet och skolväsende. Jag är en liten aktör i ett fritt media. Jag är den som är faktiskt, om man ska säga, underordnad och underställd. De personerna som sitter i auktoritetsställning i Sverige. Men det var inte svar på frågan. Nej, jag har ingenting att säga där. Det är inte mitt ansvar. Vad som är ditt ansvar och inte, men förstod du inte att det kunde få de här följderna för henne? Jag tänker inte så. Journalistiken är konsekvensneutral. Förstod och förstod. I så fall måste vi ju sätta stopp för all journalistik. För all journalistik väcker reaktioner. Jag kan väl bara läsa det som står i de här pressetiska reglerna som ju finns tillgängliga på nätet.
när det gäller namn så står det: var försiktig med namn. Överväg noga konsekvenserna av en namnpublicering som kan skada människor. Avstå från sån publicering om inte ett uppenbart allmänintresse kräver att namn anges. Ett starkt allmänintresse ansåg jag. Jag gjorde den bedömningen att här fanns det ett starkt allmänintresse. Av att ange Evelinas namn? Av att ange skolan och de ansvariga för den här undervisningsmetoden. Kunde du ha kritiserat den här, som du då, den bild du hade av den här undervisningsmetoden lika väl utan att peka ut någon enskild lärare? Det har jag redan svarat på. Upprepande fråga. Jag har sagt det att jag har redan svarat på att jag anser att då blir det inte samma dignitet på rapporteringen. Jag har däremot inte uppgett något namn på läraren och rektorn i min opinionstext, utan där har jag bara uppgett att chefen för skol, Ulf Sjölander, att han inte, ja, att han har haft ett möte. Jag kommer inte exakt ihåg, men jag skrev att om skolchefen där som är ytterst ansvarig för undervisningen. Så att Evelina är inte namngiven i opinionstexten, däremot i rapporteringen. Och som advokat Sargon Dubasso har påpekat så är det två olika saker. Men vi är överens om att hon är namngiven den 4 mars. Hon är namngiven i den första artikeln i rapporteringen. Mm. Tog du bort något inlägg på Katarina magasin? Nej. Det ser ut som i kommentarstrådarna som följer att det är något inlägg som har försvunnit och folk undrar var det tog vägen och det står att det är error och problem och så vidare. Men det är för att mitt magasin ständigt utsätts för tekniska attacker. Jag vet inte, jag har problem, tekniska problem, och därför är jag inte lika verksam i den här på plattformen, vilket ni kan se. Jag har skrivit tusentals artiklar på Katarina magasin, men senaste året så har jag haft väldigt mycket tekniska problem och jag har inte tagit bort någonting själv. Om det är tekniskt, så jag kan inte rå för det som är teknik. Jag jobbar själv inte med tekniken i den här sajten. Hur känner du efter det här? Har du någon tanke om att du gjorde på det här sättet? Nej, jag kommer fortsätta göra på det här sättet, precis som jag har skrivit i min opinionstext. Jag kommer aldrig att acceptera att barn utsätts för godtycke från skola, lärare och andra auktoriteter. Jag är väl bekant med totalitära stater och hur de jobbar, och det, barn är ju en väldigt tacksam målgrupp för olika typer av påverkan. Jag har en sista fråga, och det handlar om det här kontoutdraget. Katarina magasin är din huvudsakliga sysselsättning nu, förstod jag det rätt? Nej, det är det inte. Okej. Vill du kommentera kontoutdraget och de här påstådda 40 000 som har kommit in som mikrodonationer under mars 2020? Ja, alltså jag anser inte att det hör till saken överhuvudtaget. Vill ni driva någon slags ekonomiskt mål mot mig så får ni väl ta det separat. Det här har ingenting med saken att göra. Att människor donerar pengar till mig är för att de sympatiserar med mig som person. Det finns ju, det kontoutdraget du visade, det var ju slutet av mars. Och jag vet inte, det har kommit in mycket pengar ibland och ibland kommer det inte in någonting. Och många av de här personerna är mina vänner och de sympatiserar med mig. Och jag vet inte vad jag ska säga. Jag har absolut inte gjort det här i syfte att på något sätt få mig, som ni påstår. Okej, så du har inte haft något syfte att tjäna pengar på att publicera artiklar på Katarina magasin överhuvudtaget, eller? Nej, alltså jag har ju gjort den här sajten öppen för alla och envar, och vill man donera till mig för att man anser att jag har blivit felbehandlad av svenska samhället som har tagit ifrån mig min försörjningsmöjlighet, så är man välkommen att göra det. Alla kan få mitt swishnummer, varsågod. Det är fritt fram och swisha. Det kan ni göra här inne också. Mm. Då är det här en försörjningsmöjlighet i alla fall för dig. Nej, jag kan inte påstå att... jag har väl inga kommentarer kring det. Nej, okej. Okay. Och jag har inga fler frågor. Tack. Målsägande biträdet. Ja, tack. Du, jag tänkte fråga dig. Du har ju sagt det att du såg ingen anledning att kontakta Evelina, utan du kontaktade rektorn eller skolledningen, tror jag du sa. Precis. Men kan vi vara överens om att det finns rekommendationer i pressens etiska regler att man ska låta en person som kritiseras komma till tals?
Ja, absolut. Själv har jag blivit utsatt för drev utan att någon har frågat om min åsikt. Så att jag vet inte riktigt. Det är väl lite grann från gång till gång. Men och då undrar jag, hur kommer det sig att du valde att göra det avsteget från de etiska reglerna när det kommer till din artikel och Evelina? Jag sökte rektorn för att rektorn är den som är ytterst ansvarig. Men det är ju Evelina du namnger, det är hon som blir kritiserad. Hur kommer det sig att du väljer att göra det avsteget när det kommer till henne? Också. Jag kritiserar dem båda två, eller jag rapporterar kan man säga. Så att jag kontaktar rektorn. Ja, det förstår jag. Men du kontaktar inte Evelina, du namnger henne. Hur kommer det sig att du gör det avsteget från de etiska reglerna? Ja. När det gäller henne. Jag har redan svarat på den frågan. Jag kontaktar rektorn därför att det är han som är ytterst ansvarig. Det är som en ansvarig utgivare för en tidning. Kanske inte ett svar på den frågan. Utan frågan var ju varför kontaktar du inte Evelina? Jag hade för det första inga kontaktuppgifter till Evelina. Det är mycket möjligt att det här skedde efter att hon blev en skugga som hon sa efter en timme. Så att jag minns inte nu. Det här var ju väl 2,5 år sedan nu. Så att det är mycket möjligt att jag försökte kontakta Evelina. Men hon fanns ju inte att nå. Hon blir en skugga efter att du publicerar inlägget i och för sig. Men du har ju en mailadress. Det får ju du nu från mamman. Nu valde jag att inte kontakta henne. Jag gjorde det avvägandet att jag kontaktade rektorn. Nej, okej. Nu har ju du fått flera frågor. Men jag tänker ändå ställa en fråga om det. Att jag skulle vilja att du försöker i alla fall förklara vilket uppenbara allmän intresse som skulle blivit åsidosatt om du hade låtit Evelina förbli anonym? Ja, för det första så skulle man kunna avfärda hela den här rapporteringen som fake news. Därför att hela det här upplägget är ju ett sånt som gör att folk faktiskt går i taket och undrar vad fasiken är som pågår i svenska skolan med småbarn. Så att jag anser att det här är ett väldigt starkt allmänintresse. Och för att det ska kunna lyftas till allmän debatt så behövde jag namnge skolan och de berörda i detta. Så du menar alltså att din rapportering hade blivit lidande om du hade utelämnat Evelinas namn? Om du bara hade skrivit en lärare på en skola i Tierp har den här undervisningsmetoden, då hade din rapportering blivit lidande. Är det så jag ska förstå dig? Min rapportering hade blivit sämre och svagare av det, ja. Så namnet var väldigt avgörande för huruvida man skulle... Jag vill inte påstå att det var avgörande, men det var av allmän intresse att veta vilken den berörda skolan var och lärarna och de personerna, de aktörerna i den här situationen. Jag lägger inga alls värderingar i vare sig Evelina, rektorn eller skolledningen eller Tierps kommun, utan jag rapporterar det som jag anser vara av allmän intresse. Och vilka de här personerna är intresserar mig egentligen inte, utan det är deras agerande gentemot barnen i klassen och som auktoritet som lärare som jag anser vara av allmän intresse. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Mm. Försvaret, frågor? Ja, så många. Men Katarina, jag tänkte börja med. Du sa på åklagarens frågor så att du kontaktade rektorn och tanken var att därigenom få kontakt även med Evelina. Mm. Men du ville få kontakt med rektorn och därigenom även de andra personerna som berörs så att säga. Fick du någon kontakt? Var de anträffbara? Var de intresserade av att ställa upp på någonting i det här sammanhanget? Nej, ingen var intresserad av att ställa upp och rektorn gjorde sig oanträffbar. Så att jag fick intrycket av att skolan inte ville diskutera det här. Mm. Flera gånger har jag också sökt kontakt med olika aktörer som har gjort väldigt tydligt att de inte tänker uttala sig i mitt magasin. Okej. Okay. Bra. För att det är väl så, vad jag har förstått, vi fick ju höra det här av Evelina, det har ju hänt saker så att säga tidsmässigt innan din publicering. Vi vet ju inlägget från Anna Maria, vi vet att det fick en massiv spridning på sociala medier, vi vet också att skolan, alltså rektorn, kontaktas av utomstående personer i anledning av den publiceringen. Hur upplevde du rapporteringen innan så att säga det här blir ett reportage i Katarina magasin? Hur upplever du situationen då? Nej, men jag fångar givetvis upp det. Det har ett allmänintresse och det har blivit viralt redan innan jag har skrivit om det.
Och det är också därför som jag fångar upp det här. Mm. För att jag ser ju det här stora intresset för frågan. Mm. Och jag ser också hur människor är intresserade av att diskutera vad som sker i skolans värld. Det är en väldigt sluten värld många gånger. Mm. Och man får kanske inte alltid insyn i det som sker. Mm. Och då så tänker jag att givetvis så behöver ju det här lyftas lite högre än att det bara flyter runt på olika sociala medier. Men jag vill också lägga till, det som inte har framkommit är att det är ju ett stort antal crimecrime.se och andra plattformar som har tagit upp det här redan innan. Mm. Till exempel en blogg som heter Rosa Traktorn och en del andra. Och det har redan nått ut till väldigt många personer. Mm. Så att vad jag egentligen gör är att jag rapporterar det här. Namnet är där ute också. Jag samlar liksom ihop det här och rapporterar om det på Katarina Magasin. Men framförallt är det ju i identifikationshänseende. Det är väl tre. Det är namnet på skolan, Bruksskolan. Det är namnet på Peter Söderberg, alltså rektorn som snurrar runt. Och det är namnet på Evelina också, Wickman som snurrar runt. Mm. De tre namnen, är det någonting som fanns ute så att säga på webben innan du klev in i bilden, eller var det någonting som var någonting som du kastade ljus över? Förstår du vad jag menar? Nej, de här namnen fanns ju ute på webben, men däremot vet jag inte i vilken omfattning. Nej. Sen kommer du i kontakt med Anna Maria. Ja. Och hon lämnar uppgifter. Vi har ju sett hennes inlägg på Facebook. Vi har ju sett hennes mail till skolan. Och du har berättat att du har tagit del av den här ljudfilen. Var det någonting med hennes uppgifter till dig? För att skolan har ju gjort sig undantruppare. De är inte intresserade av att låta sig intervjuas i Katarina Magasin, har jag förstått. Nej. Så de har inte det intresset. Nej. De har ju kontaktat mediestrateg och polis redan innan du har skrivit någonting. Ja, det kände jag inte till. Nej. Men absolut. Ja. Mm. Finns det någonting, när du liksom lyssnar på Anna Marias berättelse, ljudfilen med barnens berättelser, mejlkorrespondensen mellan Anna Maria och skolan, ritboken och skrivboken och så vidare, fanns det någonting som gav dig anledning att tro att allt det här är bara hittepå? Det finns liksom, så här har inte lektionen gått till. Nej, det kan jag inte påstå att jag fick intrycket av. Därför att jag anser, jag har nästan aldrig varit med om att en människa skapar ett narrativ för att lura omvärlden. Jag vet inte riktigt. Det är klart att det finns ju galningar och tokiga människor, absolut. Men jag fick inte intrycket av detta eftersom det fanns så pass mycket material. Mm. Och vi ska gå in på det materialet, alltså underlaget för själva publiceringen. För att man kan, i en perfekt värld så skulle ju journalistiken alltid vara så att man väger alla sidor och så vidare. Men så ser ju tyvärr inte verkligheten ut, va? Men vi ska se det som är ditt underlag för publiceringen. Ett ögonblick bara, jag ska ta fram det. Du intervjuar Anna Maria. Mm. Hur upplever du henne i samband med intervju? Tycker du att hon är vd-häftig eller verkar hon vara osorterad, eller vad får du för intryck av henne? Jag upplever att hon är som förälder upprörd och sitt barns vägnar berättat att barnet har gråtit och varit väldigt berört och väldigt ledset. Och ja, som mor så möter jag ju henne i det, som mor till mor. Men jag lyssnar givetvis på henne professionellt. Jag förstår ju hennes föräldraperspektiv. Mm. Och jag förstår hennes kristna perspektiv. Och jag tycker att hon är samlad, men hon är ju ganska upprörd naturligtvis. Mm. Jag har tillgång till fler filer än som finns här också. Det finns ljudfiler, andra ljudfiler där hon pratar med skolan, och hon pratar om hur hon blir bemött när hon kommer till skolan för att hämta skrivboken. Mm. Hon blir fientligt bemött. Mm. Och det har ju Evelina sagt att hon såg ju när hon kom till skolan då, att de ifrågasätter vad hon ska med skrivboken till. Mm.
Ja, men sen så anser jag att hon är, vi har ganska tät kontakt där runt den här tidpunkten. Okej, okay. Du intervjuar Anna Maria. Jag pratar med henne flera gånger faktiskt. Du pratar med henne flera gånger. Har du tagit del av hennes Facebookinlägg antar jag? Jag tog del av hennes Facebookinlägg, ja. Ja, de här alla ljudfilerna, vissa av dem har vi spelat upp här, det är bara två stycken. Men du har tagit del av fler ljudfiler. Jag har hela förhöret som hon hävdar. Hon menar på att hon skulle träffa Ulf Sjölander i ett möte. Men hon menar på att han tog med sig, hon skulle träffa honom ensam, men han tog med sig ytterligare en person. Och det vet jag inte om det var rektorn eller vem det var. Det kommer inte jag ihåg. Men hon var i möte med dem där hon skulle serveras en förklaring och ursäkter. Och där hon skulle då få liksom försöka reda ut den här situationen med den här lektionen och undervisningsmetoden. Observera återigen vill jag bara ha till handlingen att jag pratar om en undervisningsmetod. Ingen generell islamisering eller någon sån här galenskap som man har försökt pådjula mig. Utan det är den här isolerade lektionen och arbetsmetoden. Men så att det här, ja. Men när du har tagit del av de här ljudfilerna, dels de som har åberopats i målet, men dels också de du i övrigt har tagit del av. Av ljudfilerna att döma, fick du intrycket av att din intervjuperson, alltså objektet Anna Maria, bekräftades hennes uppgifter eller dementerades hennes uppgifter av de här ljudfilerna? Anna Marias uppgifter bekräftades av ljudfilerna, och det är ju lite utifrån dem som jag också valde att gå vidare, för att min erfarenhet är att barn är rätt så rätt framma och genuina faktiskt. Det är klart att barn, ja, nej men så. Okej, okay. Då har du intervju, du har ljudfilerna. Sen har vi skrivboken från lektionen och färgläggningsmaterialet. När du tar del av dem, fotografi av skrivboken och färgläggningsmaterialet, känner du då så att säga att Anne Marias uppgifter så att säga, det här verkar ju inte stämma, eller får du en bekräftelse på hennes uppgifter? Förstår du vad jag menar? Ja, jag får bekräftelse. För att det här är ju olika källor som du har innan du publicerar, va? Ja. Innan du rapporterar. Jag upplevde att källorna och det materialet, underlaget jag har till min artikel är gediget. Så att jag använder det. Och det är därför jag också publicerat en del av mejlkorrespondensen för att visa. Nej, men kommunen bekräftar ju att allt det här har skett precis så som jag har beskrivit det på i sin så kallade dementi, som i själva verket var en bekräftelse. Så att påstå nu att det där inte har skett, det är för mig lite, det blir lite märkligt. När kommunen till och med har officiellt gått ut med och sagt att det var det här som hände. Ja, okej. Okay. Och sen tänkte jag då lite avslutningsvis här. För det som påstås i källande, det att du ska ha skrivit att man ska ha tvingat barn att ansluta sig till islam. Det har jag inte skrivit någonstans, och det kan man ju se. Det står ingenstans att jag har sagt att barn tvingas ansluta sig till islam. Jag kritiserar metoden att barn tvingas skriftligt säga att de tillhör islam, som det som står i boken. Därför att jag anser att det är att utsätta barn för ett övergrepp. De barn som inte har den här tron, varför ska de skriva på det sättet? Ingen generell, alltså det finns ju ingen konverteringsuppmaning eller att någon ska på något sätt göra en undervisning till en koranskola i Tierp eller så i den här kommunala skolan. Det finns inget sånt. Det där är bara rent nys. För att det står nämligen så här i din artikel då. I den kontexten blir rollspel där kristna eller ateistiska barn tvingas låtsas vara muslimer förekommit barockt. Ja. Jag kritiserar rollspelet. Ja. Undervisningsmetoder. För att det jag tänker på här, det som är intressant i förtalsparagrafens mening, ägnat att utsätta specifikt Evelina Wickman för andras missaktning. Förstår du vad jag menar? Har du något agg mot Evelina Wickman? Absolut inte. Har du anledning att
skada henne, förstår du, i hennes liv och levande. Förstår du vad jag menar? Jag förstår absolut vad du menar. Ja. Och någon sånt syfte har det absolut inte funnits. Däremot så har jag velat ha upp de här kontroversiella metoderna till debatt. Jag anser metoden var kontroversiell. Och jag anser att de vuxna som anser sig ha rätten att utöva de här metoderna i en skolkontext behöver diskuteras. Mm. Evelina, som person har jag inga som... Primecrime.se. Inte heller rektorn eller skolchefen eller någon annan. Utan jag rapporterar. Och sen i opinionstexten så skriver jag att jag kommer att fortsätta vara blåslampa på de här människorna. För att jag anser att de begår övergrepp på barn i skolans regi. Och jag anser att det är oacceptabelt. Mm. Med övergrepp, det du syftar på. För du har skrivit här i texten. Så att vi blir klara med det. Har rätt att pådyvla barn och unga sina egna, oftast vänsterliberala eller till och med vänsterextrema värderingar. Är det sånt du syftar på? Jag skriver så här generellt. Idag i skolan, så här. Jag anser också att frågan är oerhört viktig att lyfta eftersom den svenska skolan idag är full med liknande individer som anser sig ha rätt. Man måste skärskåda varje ord noggrant. Jag jobbar ju med orden. Mm. Därför är det också väldigt viktigt att inte en skola tolka det som att de tycker någonting. Därför att här sysslar vi inte med känslor och tyckanden, utan här sysslar vi med faktiskt rätt svenska. Anser sig ha rätt att pådyvla barn och unga sina egna, ofta vänsterliberala eller till och med vänsterextrema värderingar. Och de här personerna som jag skriver om, de syftar inte på Evelina, utan det är generell opinionstext där jag kommer att fortsätta granska detta. Mm. Jag förstår. Och tycker du att det uppstod en debatt i kölvattnet av dina publiceringar? Det uppstod debatt, och den debatten pågår idag i Sverige, och den handlar till slut i ett större perspektiv om islamiseringen av Sverige och av islamiseringen av det samhälle vi har. Mm. Och där anser jag att man är aningslös om man inbillar sig att religionen islam bara är en religion, för det är ju även ett juridiskt, det är ju ett statsskick, det är en politisk ideologi, och där blir det extra känsligt att inför så pass små barn som 9 år bara göra det kul, och nu ska jag skriva, jag tillhör det här. Jag menar, barnen skriver ju inte att de tillhör kommunismen till exempel. Den typen av rollspel har vi inte. Vi har inte politiska rollspel där vi är tvungna. Mm. Men det, nu svävar vi ut lite, för det är vad debatten har utmynnat i idag. Mm. Jag tänkte vad debatten utmynnade i kölvattnet, i det direkta kölvattnet av dina publiceringar. Var det någon fruktbar debatt, eller var det bara massor med påhopp på bruksskolan? Förstår du vad jag menar? Kunde folk snacka om det som var det intressanta, utbildningsmetoden? Ja, alltså det var både och. Det fanns ju både och. Det finns alltid människor som spårar ur på olika sätt i olika debatter, och det känner vi ju till, i olika drev. Det där har jag överhuvudtaget inget att göra med. Men debatten som har varit är ju huruvida en lärare ska göra på det här sättet, huruvida den här skolan står bakom det, huruvida den här religionen särbehandlas, huruvida barn har någonting att säga till om. Så det har ju blivit debatt på olika sätt. Det lyftes upp, och det blev ett samtal. Många är ju starkt kritiska, därför att det här väcker ju starka känslor, därför att det handlar ju om barn som inte har någon egen talan och som står helt i vuxnas som är helt i händerna på vuxna. Ja, just det. Du har inte exponerat Evelinas kontaktuppgifter, om jag säger så. Aldrig, det skulle aldrig falla mig in. Ja, och du har inte uppmanat folk till att hata henne på något sätt? Absolut inte. Inte någonstans. Och inte med ett ljud. Jag tar helt avstånd från alla såna här hat och hot. Jag får också massor av sånt, och det är sånt som pågår ute på internet och i olika slasktrattar som är de här sociala medierna. Tonen är bitvis hård mot allt och alla. Både åt alla sidor, kan man säga. Mm. Och det är väldigt tråkigt, tycker jag. Ja. I den bästa av alla världar så skulle alla vara respektfulla mot varandra. Ja. Men det är mer en samtidsfråga, kanske. Jag stannar så. Mm. Ingen ytterligare fråga?
däremot ett förtydligande i gärningsbeskrivningen. Jag ska se, var det någon ytterligare fråga? Uppfattar det? Vi tar den först då. Inbetalningarna eller gåvorna, vet du vad du kallar för, donationerna som du får in, vad är det du kallar dem för? Du, kärt barn har många namn, Swish. Men vad benämner du då något som, är det gåvor, är det donationer? Donationer och gåvor. Ja, och då skulle jag vilja fråga dig, vad är det som skiljer dina artiklar från, ska vi säga, en vanlig persons blogginlägg? Om det är så att du inte får betalt för det du skriver. Nu förstår jag inte vad du menar. Du, det här är ju gåvor som du får. Du får inte betalt för det du skriver. Nej. Vad skulle du själv säga? Vad är skillnaden mellan det du skriver och lägger upp och säg vad en person skriver och lägger upp på en blogg? Ingen får ju betalt. Ja, men alla är ju fria att få donationer och det gör ju bloggare. De sätter ju upp att de vill ha donationer. Det gör ju människor på Facebook. De skriver efter varje inlägg att de vill ha donationer. Det är ju så människor jobbar idag. Så det är så du jobbar också då? Att du försörjer dig på det? Nej, det är klart att det, när det kommer in en donation så tar jag emot donationen. Du, jag tänkte också bara fråga dig, har du bett om några donationer eller gåvor från dina läsare inför dagens rättegång? Jag har skrivit att de kan stötta mig om de vill. Och vad är det de ska stötta då genom att... De ska stötta det? Yttrandefriheten. Tror du att du får fler gåvor eller donationer om du uttrycker dig mer fientligt i linje med de åsikter som dina följare generellt hyser? Jag uttrycker mig i enlighet med vad jag själv anser vara rätt och riktigt och det jag står för som person och de värderingarna jag har. Så att jag går ingens ärenden förutom mina egna och det jag anser är rätt och riktigt. Var det så att du fick en högre summa gåvor eller donationer under mars månad när du skrev de här inläggen som handlade om skolan Tierp och Evelina? Jag kommer inte riktigt ihåg det, men man kan väl säga så här att när man utmanar det gängse narrativet som är och är systemkritisk mot det som alla tramsar med i så uppskattar människor det och förstår att det kommer till ett högt personligt pris. Mm. Då uppfattar jag att det inte är någon ytterligare fråga utan förhöret. Och är det någonting som är besvärligt, jag kan förstå att, att det blir känslosamt och så vidare. Men det brukar vara bättre att man bara fortsätter att svara på frågorna. Så att, ska vi börja då? Ja. Då gör vi så. Och då är det åklagaren som inleder med frågor. Varsågod. Tack. Hanna, först skulle jag vilja höra lite grann. Vi har förstått att du var lärarkandidat. Ja. Hos Elina. Mm. För veckor på våren 2020. Hur länge var du där? 10 veckor tror jag att den andra perioden är. Mm. Och hur långt hade du kommit i din utbildning? Jag hade 1 år kvar. Mm. Okej. Okay. Var det här din första liksom, praktik eller hade du varit Nej, det var min tredje. Mm. Okej. Okay. Och sen har vi också fått klart för oss att du skulle hålla i religionsundervisningen. Ja. Ja. Du kan väl innan vi kommer in på just den här specifika lektionen kanske du kan berätta lite grann hur du hade tänkt dig och då ska jag säga att vi har sett den lektionsplanering som du gjorde. Mm. Men berätta lite grann hur du hade tänkt fritt så där upplägget. Ja, eftersom att jag själv har gått till skolan och vet hur jag själv lär mig så tycker jag att man lär sig bäst genom olika sätt. Att man kanske ser något, hör något, får smaka på något. Alltså göra någon övning eller liksom så. Så jag ville få med flera olika bitar. Och då, istället för till exempel att prata om en högtid så kanske man kan, ja, som kristendomen då hade jag påskfjädrar bara för att, men just det, kommer ihåg när fröken hade påskfjädrar. Kanske man kommer ihåg att, ja men det hände ju, ja, för att bla bla bla. Så att det var väl det jag tänkte att jag ska få in så olika moment som möjligt. Mm.
Det är olika kunskapskrav på olika sätt. Mm. Kommer du ihåg idag vad du hade för upplägg för de här? Förstod jag rätt att det var först kristendom och sen skulle man gå igenom islam? Mm, enligt Skolverkets ordningar. Mm, så de tre? Mm. Hur hade du planerat det? Och hur skulle det se ut? Först kristendomen och sen islam och sen judendomen. Och sen är det lika upplägg på alla tre lektionerna. Vilket upplägg var det? Först så hade jag en powerpoint. Och de eleverna som kanske visste något om religionen fick gärna berätta istället för att jag ska stå och babbla hela tiden. Och primecrime.se. Vet hur det är när det står en fröken eller lärare och bara pratar. Så ja, så de fick vara med liksom elevaktivt. Och sen när vi hade fått reda på ja, men, symbol och vart de kanske läser ur och så. Så skulle de skriva ett brev. Och det är för att övas och sätta sig in i andras perspektiv. Och vissa kanske tyckte att det var lite jobbigt. Så därför valde jag att alla skulle skriva från en låtsasperson. Och då tog man sitt namn och bara skrev baklänges. Mm. Ja, så jag skulle bli Anna H. då, om jag skulle ha varit en elev. Och sista var en högtid då. Ja, just det. Där de fick äta någonting och rita någonting. Kanske såg på något eller lyssna på något. Och tanken att det skulle vara likadant för alla de här tre religionerna? Ja, fast det går ju inte att göra likadant för det är olika religioner. Men samma upplägg men olika innehåll då, såklart. Och det här brevet man skulle skriva. Skulle man skriva det fritt eller fanns det någon mall för? Nej, de hade en mall. En brevmall. Alltså då kan jag både se på religion eller SO. Att, ja, men har de förstått att kristna går till kyrkan? Ja, det har de gjort. Och på svenskan kan jag säga, oj, här har du någon som har glömt stor bokstav. Så man kan ju både bedöma både SO och svenska. Brevmallen, var den samma för de olika religionerna eller skiljer den sig åt? Nej, samma. Kommer du ihåg idag vad det var för frågor de skulle besvara eller vad de skulle liksom uttrycka? Enligt Skolverket så ska de ju veta vad det är för symbol, vad de läser ur och vart de går och kanske ber eller så. Så att, ja men det var väl, hej, vem tror du på? Kan du berätta vart ni ber? Kan du berätta om en högtid som ni firar? Och så. Mm. Okej. Börjar ni med kristendomen? Ja. Och hur gick den lektionen eller de lektionerna? Det gick bra. Några som hade annan bakgrund som inte var kristna, de hade lite svårt att förstå. Men där tror jag att det var språket som brister också. Och då tog vi hjälp av en som pratade. Där kunde prata med deras, alltså i deras hemspråk, arabiska då. Och liksom förklara bara, men bara för att ni går till kyrkan eller bara för att ni skriver här så betyder det inte att ni blir kristna. Utan ja. Så att ja, de förstod sen till slut liksom att vi vill bara kolla så att ni har lärt er. För att det här har ju med kunskapskraven att göra. Gjorde alla eleverna det de skulle under den? Ja. Eller? Ja. Alla var med? Ja. Mm. Minns inte säkert om alla var med. Men, nej, ja. Nej, men så var det någon som vägrade vara med om jag ställer frågan så? Nej, nej. Inte vägra. Nej. Och sen så blev det dags för islam då? Ja. Mm. Berätta om det. Hur det gick till då? Ja, jag hade en powerpoint. Och då hade jag bytt ut bilderna så att det skulle passa islam. Och sen de eleverna som tillhör den religionen fick gärna vara med och berätta. Då, liksom, eftersom att jag kanske inte är experten i rummet när det gäller islam. Ja, så att de fick ju liksom hjälpa till då, då. Ja, när vi hade haft powerpointen klart så fick de skriva brev. Och sen lektionen efter så hade vi högtiden då. Mm. Och hur gick det till? Då hade jag bakat kärleksmums. Så vi firade lite Eid eller Id. Eleverna fick teckning för att man brukar ge presenter. Och sen kollade vi på ett program från, eller radioprogram från UR Play.
Okej, och vad var innehållet i det programmet? Ja, men det var ju då där man hör någon slags bön eller vad det är. Och sen är det två barn som berättar om hur de firar id. Var det några elever under den lektionen som du uppfattade, reagerade på innehållet eller? Nej. Eller så? Nej, inget jag uppfattade. Det här med att svara på det där brevet, gjorde alla det? Ja, alla gjorde det. Fattar du att det var någon som mådde dåligt eller tyckte det var obehagligt eller gick ut? Eller? Ja, det var väl en flicka som tyckte att det var jobbigt, men då vet jag att Evelina gick och pratade med henne. Mm. Okej. Okay. Och vad utmynnade det i då? Ja, att hon kanske behövde ha en till förklaring varför hon gjorde det liksom. Okej. Okay. Vad hände efter lektionen? Ja, efter lektionen var väl allt som vanligt. Hände det någonting sen? Ja. Berätta som du inte. Jag frågar så här först bara innan vi kommer dit förresten. Att den här planeringen som du hade gjort. Hade du och Evelina, för hon var din handledare förstod jag. Mm. Hade ni gått igenom det här upplägget som du föreslog? Eller hade tänkt dig? Ja. Var det något snack kring det här om du... Hon hade några synpunkter eller? Nej. Tyckte hon att det var okej att göra på det här sättet? Och så en fråga till. Det här med att eleverna då skulle låtsas vara en annan och svara på brevet. Mm. Var det någonting som du hade använt dig av tidigare? Eller som du kände igen från tidigare undervisning? Eller så var det något nytt speciellt med det? Eller? Jag har inte haft så mycket lektioner innan. Men liksom, det hör ju till samhället att man ska kunna sätta sig in i andras perspektiv. Mm. Jag frågar också, för jag tror att du har sagt i förhör hos polisen någonting om att man i andra sammanhang kan till exempel utgå från att man är vegetarian eller att, ja, någonting annat, en annan egenskap att man ska uttrycka sig. Känner du igen att du har sagt det? Är det något som du själv har... Nej, men det är samma som nu när det är val då. Över alla barnen är för olika. Att man ska tänka ur andra perspektiv. Fast man kanske inte behöver tycka så. Så det är inget konstigt? Nej. Det är något man behöver lära sig i livet. Att alla inte är som en själv. Okej. Vad hände sen på skolan? Så du får berätta om det som du upptäckte. Eller liksom var med om och känner till. Nej, men det var väl dagen efter som Evelina hade fått ett mejl. Och sen så, ja, eskalerade allt då. Mm. Vad var det för mejl hon hade fått? Från en vårdnadshavare. Mm. Och ifrågasätter arbetet på skolan eller något sånt. Jag minns inte riktigt. Nej, okej. Okay. Ja. Och sen så... Var det väl en person som sprang runt på skolan och ja. Vi har hört Evelina berätta om att hon fick mejl från en mamma till en flicka i den här klassen. Är det, är det vad du har uppfattat också? Ja. Och när du säger en person som sprang runt på skolan, vem var det? Vårdnadshavaren där, till flickan. Okej, och vad gjorde vårdnadshavaren på skolan? Hon filmade barnen och var inne i klassrummen och tog material och sånt. Var det något som du själv såg eller var det något du hörde talas om? Ja, hon kom in när jag hade lektion en gång. Men sen jag såg jag inte någon var där och filma eller tog böckerna. Hade du någon kontakt med den föräldern? Nej. Nej. Du är ju inte målsägande i det här utan det är ju Evelina som är det. Men jag skulle vilja höra utifrån det lite grann om dina kontakter med henne efter det här och hur du uppfattade henne och så. Men Evelina. Evelina. Mm.
Nej, Evelina har väl alltid, vi har ju stöttat varandra. Följde du vad som hände på sociala medier och så? Jag kollade väl genom Facebookgrupp vad de skrev. Vad uppfattade du att det var som skrevs? Ja, att vi tvingar barnen att äta några kakor från Mohammed eller ja, något sånt där. Att lärarna höll in och bönutrop och ja, helt sjuka grejer. Primecrime.se. Det vi pratar om här idag är ju huvudsakligen en artikel som är skriven av Katarina Janouch. Mm. Från den 4 mars, alltså dagen efter den här lektionen. Har du tagit del av den i samband med förhör? Och du har kanske gjort det även tidigare? Ja, jag har läst den. Mm. Den bygger ju på uppgifter från den här vårdnadshavaren. Mm. Vill du bemöta någonting om det som står där? Det påstås ju en rad saker om hur undervisningen har hanterats och bedrivits. Mm. Ja, jag har berättat hur det var och saker där i stämmer inte. Sen att det var kakor, ja. Men för någon Mohammed vet jag inte vad man har fått ifrån. Nej, och det som påstås att man skulle ha tvingat eleverna att bekänna sig till islam. Mm. Hur ser du på det påståendet? Ja, det vet jag inte riktigt hur man gör ens. Så att jag har ingen aning varför det står så. Var det någonting i det där som stämde? Förutom det här med, som du sa, att det hade fanns kakor. Nej, alltså allt är väl väldigt överdrivet och konstigt skrivet i den där. Så att ge presenter eller någonting stod det. Och det kanske syftar på att de fick måla en målarbild, jag vet inte. De är ju liksom 9-10 år. Jag vet inte hur när slutar man målarbilder. Såg du att Evelinas namn fanns i den där artikeln? Kan du säga någonting om om det fick några effekter som du känner till för Evelina eller för skolan? Eller? Ja, vi fick ju ta Evelinas telefon för att det var massa dumma människor som skrev den. Mm. När gjorde ni det? Ja, det var väl dagen efter då, när den här artikeln var ute. Evelina själv har berättat hur hon fick byta nummer och sådana saker. Var du delaktig i det också? Ja, hur uppfattade du att hon hade det efter det här sen? Ja, men det blev väl en oro både för henne och familj. Och hur var det på skolan? Tänker lite, om man tänker lärarkollegiet och så, hur uppfattade? Vi fick ju låsa dörrar och hålla utkik. Och sen var det ju vakter som gick runt ibland. Hur länge var det så? En dag var det vakter, tror jag. Kan vara fler, men jag tror att det var en i alla fall. Och hur kände du i det här då? Ja, det känns fruktansvärt att Evelina har behövt gå igenom det här. Förlåt, vad sa du? Det känns hemskt att Evelina har behövt gå igenom det här. Mm. Den här lektionen då, eller lektionerna och det här upplägget och så, var det någonting som du fick någon kritik för på skolan eller som ledde till att man diskuterade det här upplägget eller så? Nej, det var några som ville till och med ha den här lektionsplaneringen för att själva kunna göra den sen. Uppfattar du att skolan på något sätt har haft någon kritik mot hur det här genomfördes? Nej. Ja, har du haft någon kontakt med Katarina Janouch? Nej. Vi har inga fler frågor. Målsägande biträdet, frågor? Ja, tack. Jag tänkte fråga, du var inne på det lite, men när du undervisade kristendomen, vad var det för högtid ni firade då? Påsk. Och hur såg det firandet ut? Jag hade klätt ut mig till påskkläring. Jag hade med mig påskliljor och påskris. Okay. Och eleverna fick leta efter påskägg. Och
Vi tittade på ett klipp på YouTube om påsk. Varför man firade. Jag tänkte också fråga dig, du berättade om en elev vars vårdnadshavare dyker upp på skolan sen. Den här eleven, var hon med när du undervisade om kristendomen? Nej, hon var frånvarande då. Hon var frånvarande då? Okej. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Försvaret, frågor? Några. Jag tänkte, du berättade att den här flickan som tyckte det var jobbigt, var det bara en flicka som tyckte det var jobbigt eller var det flera elever som reagerade på något sätt, tänker jag bara? Nej, inte vad jag minns. För jag tänkte, du har fått en fråga i förhör. Hur reagerade barnen? Och du har sagt att de blev kanske lite chockade, men jag tror att de tyckte att det var kul. Det verkar någon form av reaktion från flera barn. För jag tänker på dem är väl en formulering som syftar på fler än ett barn. Jag vet inte hur många dagar per år som man ser ut som en påskkärring i dörren efter rasten. Så att jag tror att de blev chockade då. Okej. Men okej. Det här momentet då, för att vi har ju tittat på någon form av skrivbok. Du vet vilken jag syftar på. Mm. Det momentet och det som händer på den här religionslektionen, är det ett obligatoriskt moment eller kunde man bara slippa undan det om man önskar att man inte ville vara med så att säga? Ja, för att nå kunskapskraven i trean så behöver man ju visa att man kan. Mm. Så att man behövde genomföra den uppgiften. Ja. Och var det så att det var någon kanske som frågade också, måste man skriva på det här sättet? Ja, det kan vara någon som har gjort det. Mm. Och vad blev svaret på den frågan då? Ja, för att vi behöver se och ha underlag för att de ska kunna nå kunskapskraven i trean. Ja, precis. Så någon frågade, måste man skriva det här? Och det var svaret på den frågan, ja. Mm. Ja. Och då, givet att det är ett obligatoriskt moment, om man så att säga inte skrev det på lektionen, vad skulle effekten bli av det så att säga? Vad får det för konsekvens för barnet? Ja, om man inte skriver så kan jag ju inte se vad jag ska bedöma, så att då hade man inte nått målen för den delen just då. Mm. Får man bli kvar på rasten, tänker jag? Ja, om man behöver hjälp och behöver sitta kvar så kan ju det vara ett alternativ. Men var det som gällde så att säga? Var det premissen? Ja. Ja. Och varför jag ställer frågan, det är för att du vid upprepade tillfällen, du har ju fått den här frågan under förundersökningen. Mm. Det vill säga, vad händer om man inte skriver på det här sättet? Och då får man sitta kvar på rasten. Och vad är det man får sitta kvar på rasten? Sitter man kvar själv på rasten eller sitter man... Man sitter med läraren. Med läraren på rasten. Mm. Så är det. Tills uppgiften är fullgjord så att säga. Ja. Du har skrivit. Mm. Och då tänkte jag den här eleven som tyckte att det var jobbigt. För det var väl en flicka som tyckte att det var jobbigt. Mm. Och på vilket sätt tyckte hon, vad gav hon för uttryck så att säga för att det var jobbigt? Vill hon inte skriva eller? Det minns jag inte. Nej. Men just den eleven då, när den... Varför kommer Evelina in och ska tala med den eleven? För att hon har mer en bättre relation med alla elever. Okej. Men du vet inte vad det var som sades mellan de två? Nej. Nej. Jag har ju fått... Alltså vi pratade väl i efterhand, men inte just då. Okej. Eftersom att jag hjälpte de andra i klassen. Ja. Fick du något intryck av vad det var de hade pratat om och så vidare? Ja, jag förstod väl kanske vad de hade pratat om. Ja. Du får gärna berätta. Vad hade sagts? Vad var, för att jag antar att det är Anna Marias dotter vi pratar om. Mm. Ja, så eftersom att hon tyckte att det här var jobbigt. Evelina kommer in och ska prata då specifikt med henne. Mm. Vad är det de pratar om? Ja, hon kanske berättar om att hur vi hade gjort lektionen innan eftersom att hon var sjuk. Mm. Hörde du dem säga så eller är det ett antagande från din sida? Jag var ju inte bredvid så jag vet inte vad de sa. Okej, och de har inte berättat för dig i efterhand heller? Säkert, men det minns jag inte. Okej, ja, men då ska jag inte ställa mer frågor. Jag har inga fler frågor. Mm. Ingen ytterligare fråga. Då är förhöret slut.
tackar så mycket för det. Och då är det åklagaren som inleder med frågor. Varsågod. Ja, tack. Ja, Peter, du var eller är rektor för Bruksskolan? Ja. Och våren 2020, hade du varit det ett tag eller? Jag hade varit rektor i 3 månader då. Okej. Hade du varit jobbat på skolan tidigare än så eller var du? Ja, som lärare. Okej. Betyder det att du kände Evelina och ja, annan personal som fanns på skolan? Ja. Ja. Primecrime.se. Ja, vi pratade om en religionslektion som var den 3 mars och som fick följ där. Berätta din, vad du upplevde i det här, så att säga, vad som hände och vad du fick för kännedom om den här lektionen och så vidare. Ja, jag fick meddelande från Evelina på eftermiddag kväll någon gång innan. Eller alltså efter skoldagen. Efter ett tag så var det också ett Facebook-inlägg som hade gjorts och som började delas. Det stod, alltså det började läsa lite vad som skrevs om det där och förstod väl att det här blir ju inget bra. Sen gjorde jag inte så mycket mer på kvällen. Sen under natten så hade det börjat ramla in lite mail till mig i lite hotfull form. På morgonen så träffade jag Evelina direkt och vi gick igenom vad det hade varit för lektion och så. Och tittade på planeringen. Sen någon gång, alltså jag tog kontakt med Ulf Hullander som var min chef och kommunen och vi satte ihop en liten grupp på morgonen. Och alltså det började bli ett tag sedan det här, jag kommer inte ihåg riktigt ordningen på det, men det var någon gång ganska tidig morgon förmiddag som det liksom började rassla till rejält i mejl och telefoner. Och satte ihop en administration som tog hand om det. Och sen koncentrerade jag mig egentligen bara på att ta hand om personal, lärare och fortsätta ha skola. När du först fick kontakt med Evelina om ett mejl, som du sa? Ja, Evelina hade fått ett mejl, ja. Vem kom mejlet ifrån? Det kom från Anna-Maria, en förälder på skolan. Och vad bestämde ni kring det? Eller vad var liksom strategin då när det hade kommit till Evelina? Så som jag kommer ihåg det så bestämde jag och Evelina att vi skulle träffas på morgonen efter och gå igenom. Och berättade hon för dig då om den här lektionen eller? Ja, jag fick en sammanfattning av mejlet och det allting framgick inte där liksom så för mig då på kvällen. Nej, när du träffade Evelina sen på morgonen som du sa. Ja, då gick vi igenom hela planeringen och lektionen minut för minut typ så. Mm. Ja. Så du fick en bild av Evelina, från Evelina av hur det här hade varit och gått till? Ja. Var det tal om att man skulle ha ett möte med den här föräldern? På morgon? Ja, någon gång under förmiddagen, för jag och Ulf träffade föräldern på eftermiddagen där någon gång. Okay. Och vad utmynnade det mötet i korthet? Egentligen ingenting, alltså läget var lite låst där och då uppfattar jag det och jag tror att då var det som att
föräldern förstod också att det här hade liksom barkat iväg lite mer än väntat. Så. Det du fick höra av Evelina tänkte jag om den här lektionen. Och du sa att ni gick igenom planeringen. Var det någonting i det som du så där i efterhand hade synpunkter på? På planeringen? Ja, planeringen av lektionen, genomförandet av lektionen, så som hon beskrev den förstås. Du var ju inte där. Nej, det, jag såg inga konstigheter i det. Ganska vanlig typ av lektion. Finns i olika slags ämnen. Du läste ju, sa du, eller du fick innehållet i det här mejlet. Den här mammans synpunkter förklarade för dig också, eller fick ta del av dem. Var det rätt uppfattat av mig? Ja, jag tror att jag fick något mejlet vidare befordrat. Jag kommer inte ihåg, eller sammanfattat i alla fall. Jag vågar inte säga vilket av de två. Men vad var din uppfattning om det här som hade hänt utifrån Evelinas beskrivning och det som den här mamman skrev i mejlet? Ja, det var inte första gången som mamman hade haft synpunkter på saker. Så att det var väl mer liksom att nu behöver vi ta en vända igen så förklara läget. Så. Mm. Och i mötet med föräldern så sa du att hon... Jag uppfattade som att hon inte hade tänkt att det skulle bli en hotfull situation. Mm. Vi sitter ju här för att Katarina Janouch skrev en artikel och la ut på olika sidor den 4 mars. När fick du kännedom om det? Ja, det måste ha varit på förmiddagen någon gång. Morgon, förmiddag, ja. Läste du vad hon skrev? Nej. Hur fick du reda på, eller fick du reda på vad hon skrev? Det fick jag berättat för mig av den gruppen som vi satt ihop med kommunen, chefer. Hade den gruppen satts ihop redan med anledning av den här mammas mejl eller var det en grupp som bildades efter att Katarina Janouch hade gjort sin artikel? Kommer du ihåg det idag? Nej, därför att jag kan inte säga någon exakt tidpunkt där, men kontakt med Ulf tog jag tidigt. Sen, ja, det måste ha varit efter när liksom de här mejlen och telefonerna, när det började liksom rasa in saker där. Och det hände ju även saker för min personal då. Så att, berätta om det då. Vad som hände med personalen? Ja, det var ju Evelina som vi var tvungna att fixa med telefoner och konton på sociala medier och så. Berätta varför. Hot. Det var en väldigt massiv våg av hot. Varför kom det hot mot henne? Ja, man har ju alltså gjort någon slutsats här att vi har, vad jag förstår, försökt att göra muslimer av barn i skolan. Och det var väl det de var arga på. Och om de trodde att det var så kan man väl förstå att de blev arga då. Ja. Visste du om att Evelinas namn fanns med utlagt i den här kritiken som riktades mot skolan? Jag vet inte om jag visste det då, men jag fick reda på det ganska snart. Det hände väldigt mycket under väldigt kort tid. Alltså. Jag har visat inledningsvis här en del mejl som kom till... Dels till kommunen men också till dig, ja, som rektor. Så vi vet vad som stod där. Hur upplevde du för egen del?
Nej, det var som en mardröm naturligtvis. Helt plötsligt från ingenstans så var det massvis med folk som hotade. Och ja, det var ju en del rena mordhot där. Så, otäckt, såklart. Framförallt att det var så många. Fick det effekter för dig personligen? Ja, min son flyttade hem till sin mamma. Vi har hört att det var vakter på skolan något dygn efter det här. Är det riktigt? Ja. Hur var det med Primecrime.se? Med henne förstår jag. Ja. Nej, jag kollade så att Evelina höll ihop och försökte göra det som hon ville, så som hon ville ha det. Och det var ju att vi skulle fortsätta och ha skola och vara på skolan och liksom köra på. Mm. Det har påståtts här att du gjorde dig oanträffbar. Katarina Janors har fått frågan om hon sökte dig eller försökte få tag i dig. Vet du om hon gjorde det efter den här artikeln som hon la ut? Nej, jag lämnade över telefon och mejl till administration. Om hon eller någon annan hade velat få tag i dig eller få en kommentar av dig kring det här, hade det gått då eller gått att nå dig på något sätt via administrationen eller via? Ja, via den här gruppen borde ha gått. Ja. Det har påståtts att du i efterhand skulle ha bett om ursäkt eller utlovat att man skulle be om ursäkt för att barn hade tvingats att göra vissa saker under den här lektionen. Finns det någon grund för det påståendet? Alltså det är i en kontext att vi har att göra med en mamma som är väldigt, väldigt orolig. Och jag kan inte påstå att det är exakt så. Hon har säkert uppfattat det så. Ulf var med vid det här tillfället också. Det var jag och Ulf Hylander som hade mötet med henne. Jag har förstått efteråt att hon har uppfattat det som att det skulle ges någon ursäkt. Det vi pratade om var liksom att vi försökte förklara hur man kan jobba med fantasi i olika perspektiv. Liksom så. Och att det var det som hon hade missförstått. Okej. Efter den här kritiken, när du ska säga då, som har riktats mot hur den här lektionen påstås ha genomförts, har det varit någon diskussion på skolan om lektionsupplägget eller om man ska ha den här formen av undervisning eller något sånt? Nej, effekten efteråt blev ju att det blev väldigt jobbigt att undervisa i religion och man började tänka att man håller liksom. Jag tror att en del tyckte att det var jobbigt så. Men den här varianten på lektion finns ju i läromedel, alltså olika varianter på. Den finns i olika ämnen. Så. Ja, jag har ställt frågor till de andra här som jobbar på skolan just om det här med att man ska uttrycka sig som att man är en annan person. Ganska vanligt i skolan. Man i historia så är man Gustav Vasa eller i samhällskunskap så kan man företräda något parti eller geografi så är man från något annat land. Alltså det är ju inget ovanligt alls. Beprövat att använda sig av den metoden för att undervisa. Ja. Då ska vi se. Jag kan nog stanna där. Frågor från målsägandebiträdet. Jag tänkte egentligen bara fråga dig.
Hade du någon ytterligare kontakt med Evelina under de här dagarna när det var så oroligt? Förutom på skolan menar du? Ja, jag tänker förutom den här första dagen, den 4 mars. Ja, vi träffades ju hela dagarna på skolan och sen så stämde vi av läget med lite meddelanden. Så där, är det okej? Okay? Hur är läget så? Och kan du säga någonting om hur du uppfattade att hon mådde? Nej, hon mådde inte bra. Nej. Men hon mådde bättre av att vara på skolan. Mm. Och märkte du ifall hon... Ja, kan du berätta hur du märkte, på vilket sätt noterade du att hon mådde dåligt? Oj, det var jättetydligt. Det här var ju alltså en... Vi var många som mådde dåligt, men Evelina hade det tuffast och det jobbade vi med allihopa. Mm. Så. På olika sätt. Mm. Jag tänkte också fråga dig, ni hade vakter där på skolan. Hur länge hade ni det? Det kanske du svarade på. Jag tror att det var någon kväll eller två kvällar max. Och vad var bakgrunden till att, eller fanns det något behov att ha det, anser du? Ja, vi var ju hotade personal på skolan och det fanns många som var väldigt arga och upprörda. Så att det var väl i den kontexten, tänker jag. Hände det någonting? Var det någon som, eller några som hade besökt skolan, vet du någonting om det? Pratades om det, men att det hade rört sig lite folk och sådär. Mm. Okej. Okay. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Frågor från försvaret? Mm. Jag har några frågor. Jag tänkte, Peter, börja med de här hotfulla meddelandena som skickas till dig. Vi vet ju att Anna-Maria, mamman, hon lägger upp någonting på Facebook, eller hur? Och är det som blir startskottet för att det trillar in mejl hos dig? Det kom några mejl efter hennes, alltså under natten där och morgon, men det var ju någon gång på, och jag kan inte säga någon exakt tid, men morgon tidig förmiddag som det liksom... Mm. Som det eskalerade? Ja. Det blev mer hotfullt och det blev mer intensitet? Ja. För det är så du har beskrivit det också, att det börjar lite på natten då, och sen efterföljande morgon så har det liksom blivit allvarligare. Det har blivit liksom konkreta hot i mejlen. Är det korrekt uppfattat? Ja, de konkreta hoten kom senare. Alltså, de började ramla in på förmiddagen någon gång. Alltså efter, ja. Jag tror att du har sagt vid 10-11 tiden. Kan det stämma? Någon gång på förmiddagen? Det är möjligt att det kan stämma. Det jag tänker på i det sammanhanget, du har inte sagt någonting som talar emot det i och för sig, va? Men bara så att vi gör det klart för även för domstolen. Vid den tidpunkten, alltså på förmiddagen, då har inte Katarina publicerat den här aktuella artikeln. Det sker inte förrän efter lunch. Vid 12:11 tror jag någon gång. Så att den här accentuerande hotmejlen, det förlägger du så att säga tidsmässigt på förmiddagen innan? Ja, sen har jag svårt att säga någon exakt tid, för det var en kaotisk dag. Ja. Och sen tänkte jag också, för att du beskriver också att det är i förhör har du berättat att sen är det någon bloggare som skriver igen. Och då kommer det... kanske något enstaka mejl ett senare skede. Vet du vad jag syftar på? Nej. Nej, okej. Okay. Då ska vi inte exercera det i detalj. Det är inte så viktigt. Men okej, okay. Då har jag förstått det som att kvällen och sen på förmiddagen så blir det mer så att säga. Och sen du lämnar över dina enheter. Du har ingen telefon och du administrerar inte mejl, utan det är administrationspersonalen som gör det. Mm. Så att i praktiken är det ganska svårt att få tag på dig. Ja. Som en utomstående så att säga. Ja, genom administrationen får man ju det. Så, och, ja.
Men du, jag förstår det som att ditt sinne är att liksom, nu vill jag värna personalen, va? Ja. Och nu vill jag, det är lite krishantering känns det som. Är det rätt uppfattat? Ja, det tycker jag. Ja. Och då har ni det här mötet sedermera med Anna Maria. Och när åklagaren säger att det är någon som, det finns en uppgift om att skolan på något sätt skulle ge någon form av ursäkt, va? Så det är ju uppgifter som kommer från Anna Maria som närvarade vid det mötet. Mm. Hon har ju faktiskt uppfattat det på det sättet. Ja. Att du på ett uppriktigt sätt får man ändå säga när jag tolkar hennes inlägg. Tycker att det är någon primecrime.se. Om ursäkt. Menar att du inte har lämnat någon endaste sån kommentar utan att hon har fått ihop det på något sätt i sitt huvud ändå. Jag har lite svårt att liksom, alltså det är inte rent uttalat så. Det vi pratade om var liksom hur hon hade, vad var det som hade hänt och hur kunde hon ha uppfattat det på det här sättet. Mm. Jag vet inte, blir du klokare av det eller vad är det? Jag vet inte riktigt hur jag ska få till något annat svar där riktigt. Nej. Jag kan läsa innantill så att inte jag liksom tolkar saker och ting. Ja. Kanske lite fult att göra det. Så att jag läser innantill det här andra. Och då står det så här då. Vart läser ni då någonstans? Det är det andra inlägget som är från Anna Maria. På sidan 83 i förundersökningen. Mm. Och då refererar hon till det här mötet med dig. Mm-hmm. Rektorn är en fantastisk fin man. Med stort hjärta för alla där. Han medgav att en ursäkt och en förklaring skulle ges till barnen som tvingats skriva jag tror på Allah är muslim och så vidare. Ulf närvarade och visade förståelse och stor respekt för de upprörda känslorna kring detta för mig som kristen. Tycker du att den beskrivningen av saker och ting, är den orättvis, är den missvisande eller är den felaktig? Eller? Nej, den är inte felaktig. Det var nog där någonstans vi hamnade. Sen är det hennes beskrivning av händelsen och jag kan tänka att det är så hon har uppfattat det, ja. Mm. Men det är inte så här fabler, alltså att det är bara helt gripet ur sitt sammanhang, utan tomgången kanske var lite det här på mötet. Kan man ju tänka sig, ja, alltså det... här försökte vi ju verkligen möta upp, mm. Ja. Precis. Sen tänkte jag, jag är ju inte människan på jorden att egentligen säga, jag har ingen bredare erfarenhet av olika undervisningsmetoder om jag säger så. Mm. Och jag hör vad du säger när du säger, för att du är sprungen ur undervisningsvärlden, mm. Antar jag. Du har varit verksam som lärare tidigare innan du blev rektor, eller? Ja. Ja. Och då tänkte jag just det här med att man ikläder sig i olika roller och så vidare. Geografin, du kommer från det landet eller att du representerar det partiet inom samhällsorienterade ämnen och så vidare. Men just den här övningen då inom religionen som är ett ganska känsligt ämne för vissa människor. Och du vet den här ritboken som har exponerats. Känner du till vilken jag menar? Jag tror det, ja. Ja. Jag visar så här från datorn. Den. Du känner till den skissen. Jag tror jag har sett den där, ja. Ja. Där eleven skriver, jag tillhör islam, jag ber i moskén, jag firar ramadan, jag läser Koranen. Mm. Är det i och för sig en gängse metod så att säga inom religionsundervisningen? En gängse metod? Och då menar jag att den liksom har lite spridning. Att du liksom kan ge mig namn på 3-4 skolor som har den metoden. Det är ingen metod så, det är mer liksom,
Det här är lågstadieundervisning och ämnen går ihop. Jag skulle vilja säga att det är en lågstadiemetod i sådana fall. Eller en metod som man använder med yngre barn. Mm. För att jag har förstått det som att det är en obligatorisk skrivuppgift var det ju då på den här lektionen. På så sätt att man skulle fullgöra den uppgiften. Mm. Men pågår den än idag i skolan om jag säger så? Eller vet du om någon annan skola som har samma övning? Förstår du vad jag menar? Jag kan inte säga det. Jag pysslar med min skola så att ja. Men jag har sett det många gånger, ja. Det har jag gjort. Just de här formuleringarna utifrån religionen? Om det är religion eller något annat ämne, man fantiserar och man byter perspektiv och låtsas och spelar teater och så. Ja. Det känner jag ju till, ja. Men jag tänkte mest religionsundervisningen. Jag har sett det i läromedel, om jag säger så, liknande övningar i läromedel. Men du känner inte till någon annan skola som har tillämpat just den här varianten? Jag kan inte sitta här och säga nej. Jag håller ju koll på mina skolor. Så att säga. Mm. Och var det någon annan av dina skolor? Jag vet inte hur många skolor du så att säga... Alltså jag går ju inte in och detaljkollar heller all undervisning så. Nej. Så att det är svårt för mig att svara på din fråga. Mm. Ja, då har jag inga fler frågor. Ingenting ytterligare. Jag skulle vilja ställa en fråga utifrån det där inlägget som Anna-Maria gjorde den 5 mars och som Peter fick frågor kring. Jag bara vill att han ska få se hela inlägget om vi kan lägga upp det på skärmen bara. Hon refererar ju då till det mötet som du, hon och Ulf hade. Där får man ju intryck att hon har fått vissa besked vid det här mötet. Och där vill jag bara att du ska få kommentera det. Utöver det som du fick frågan om nyss då. Hade ett fint möte med skolan igår. Man ska göra en ändring i pedagogiken. Och sen står det. Samtalet kändes okej. Det framgick att man inte alls fördjupat sig i kristendomen på samma sätt. Liksom man gjorde i islam. Dock så har de samma upplägg. Men de muslimska barnen var inte tvungna att delta under kristendomen. Utan kunde rita istället. Medan kristna barn var tvungna att delta i läran om islam. Det där är inte mina ord. Har du sagt någonting liknande under det här mötet? Om att man skulle ändra pedagogiken och att man hade gjort olika då, beroende på vad barnen hade för ursprung. Eller tro. Nej, det var det. Jag hoppas att Ulf kan fylla i mig här om det mötet vi hade med henne. Men det var ju inte riktigt så som jag kan komma ihåg att... Nej. Nej. Och sen fick du frågan om det som står lite längre ner där då. Rektorn medgav att en ursäkt och förklaring skulle ges till barnen som tvingats skriva jag tror på Allah är muslim och så vidare. Vad är din uppfattning om vad som sades på mötet? Det är uppenbart att hon har uppfattat det så. Alltså återigen så pratade vi om vad det kan ha varit som hon har liksom missuppfattat här. Men det är din uppfattning att hon i någon mån har missuppfattat vad ni sa till henne? Är det så jag ska förstå det? Ja, det är 2,5 år sedan också. Jag kan inte komma ihåg det i alla fall, att det var så vi pratade. Det var mer om liksom hur hon hade uppfattat detta. Jag försökte ju hjälpa henne här, naturligtvis. Mm. Så var det ju. Det förstår jag. Jag ville få henne att liksom lugna ner sig. Så. Ja. Det kan jag förstå. Samtidigt så hade du ju... Du säger att du hade fått en beskrivning av Evelina om hur lektionen hade gått till.
då får jag inte riktigt ihop det med att du vid det här mötet, om det som hon skriver här då, att du skulle liksom ha bekräftat att man hade behandlat barnen olika och så, det stämmer. Nej, det, alltså det, när det gäller den biten med kristendomen förstår jag inte alls, för det pratade vi inte om som jag kommer ihåg. Däremot vet jag att man hade haft kristendomen först och nu var man på islam. Så. Ja, men då har jag inga fler frågor, tack. Ingenting ytterligare, så är förhöret slut. Och det är åklagaren som inleder med frågor. Varsågod. Tack, hej. Vad hade du för befattning våren 2020? Jag var och är kommunikationschef till Tierps kommun. Hur kom du in i den här händelsen på Bruksskolan? Ja, vi hade en konferens i vårt kulturhus och jag blev kontaktad per telefon ganska tidigt. Primecrime.se. Ja, tidigt på förmiddagen ska vi väl säga då. Och fick reda på att vi hade en fråga att hantera på Bruksskolan i Söderfors. Ja, det var så jag fick reda på det. Och då vidtog jag de åtgärder som vi rutinmässigt gör. Vad är det? Ja, det är kriskommunikation kan man ju säga. Dels i början då förstås så handlar det ju om att ta reda på vad det är som har hänt för att bilda sig en uppfattning. Vilket vi gjorde. Vi kontaktade rektorn på Bruksskolan. Det var jag, min kommunikationsstrateg, Ulf Sjölander, dåvarande utbildningschef, och sedan så hade vi också med oss en journalist från Uppsala Nya Tidning som var på plats för att bevaka just den här konferensen i Kulturhuset. Men vi förstod av den information vi hade fått initialt att det här blir en fråga som kommer att ta fart helt enkelt. Så då kände vi det att vi ska vara så transparenta som möjligt, och då gjorde vi så. Och i kort sammanfattning, vad var det som hade, vad kom till din kännedom om vad som hade hänt? Det jag fick reda på det var ju att det hade hållits en lektion i religionkunskap och att en förälder hade blivit upprörd över den här lektionen. Vid det tillfället så visste vi ju inte exakt vad det handlade om, men vi förstod ju då att det rörde sig om en lektion i islam. Det hade ju redan då börjat florera en del i sociala medier. Mamman hade väl själv, tror jag, då lagt ut ett inlägg i sociala medier, och det var väl där det egentligen började. Och sen fortsatte kan man ju säga då. Var utifrån det som ni gjorde bedömningen då att det här skulle bli något som ni behövde hantera i den här gruppen? Ja, vi gör ju en professionell bedömning på alltså vi gör ju helt enkelt vi skapar oss en lägesbild helt enkelt. Vi förstod då direkt kan man väl säga att vi var tvungna att dra igång en kriskommunikationsorganisation kring det här. Och vad betyder kriskommunikationsorganisation i er värld? Ja, det kan betyda rätt mycket i och för sig. I det här fallet så handlar det ju om förstås att samla information från olika håll. Vi gör omvärldsbevakning, vi ser vad som skrivs, försöker i alla fall så gott det går. Sker det väldigt fort så är det ju svårt att skanna allt såklart. Men omvärldsbevakning som sagt var skapar oss en bild av läget och gör också någon form av, vad ska jag säga, operativ strategi för hur vi ska hantera en sån här fråga. Det här handlar ju inte bara om kommunikation för kommunens del, utan det handlar ju naturligtvis också om att stötta elever, andra vårdnadshavare, lärare och så vidare. Alltså medarbetare generellt också. I det här initiala skedet, uppfattade du att det förelåg någon hotbild mot någon specifik person eller mot skolan eller överhuvudtaget? Jag tolkade den informationen som jag fick att situationen inte var bra, och man skulle nog kunna säga att bedömningen var från skolan att den var hotfull. Det är den bedömningen jag gjorde då, vilket också resulterade i att
vi uppmanade faktiskt skolans personal att se till att få någon form av rådgivning i alla fall från polisen i den här frågan. Okej. Hur man kanske då skulle hantera det. Hur fortsatte det här sen då? Det eskalerade ju väldigt fort kan man ju säga. När vår omvärldsbevakning visade ju då att det var mycket inlägg i sociala medier framför allt. Ingenting naturligtvis i initialskedet då i vanliga medier så att säga, mer traditionella medier. Det var ju sociala medier i första hand va. Vi sitter ju här för att Katarina Janouch publicerade en artikel i sin nättidning den 4 mars. Fick du kännedom om den på en gång när den lades ut där lite? Ja, relativt omgående skulle jag vilja påstå. Vi hade mycket god hjälp av en medarbetare i skolan, Andreas Berlin, som hjälpte oss väldigt mycket ska jag säga, med omvärldsbevakning då också. Så att det hade vi god hjälp av. Och min bedömning är nog att vi relativt omgående fick reda på det som vi behövde ha reda på och även förstås då den här publiceringen som gjordes av Katarina Janouch. Fick den några särskilda effekter? Du sa att det inleddes med att mamman gjorde ett Facebookinlägg eller det var det du kände till från början så att säga. Vad blev effekten av hennes artikel, kan du säga någonting om det, om det blev någon särskild? Ja, alltså det är klart att du får en enorm spridningseffekt när en opinionsbildare som Katarina Janouch är publicerar information i sina olika kanaler. Du får ju alltså en explosion helt enkelt. Inlägg delas, tolkningar görs, påståenden florerar. Ja, det blir en rejäl storm skulle man kunna säga då. Ja. Var det så du uppfattade att det blev? Det var inte bara jag utan det uppfattade nog alla som var inblandade så att säga i den här. Ja. Vi tog ni någon åtgärd med anledning av det? Ja, det gjorde vi ju framförallt i och med att vi förstod att vi var tvungna att publicera en förklaring kring vad som egentligen hade hänt. Den har jag visat upp här. Webbinlägget där som vi publicerade. Ja, precis, ja. På kommunens hemsida. Ja, precis. Exakt. Och budskapet, om jag tolkar det rätt, då var att det här som skrevs i artikeln var falskt. Ni har stämplat falskt över bilden på det här inlägget. Ja, det är precis. Och den här bilden, om jag nu minns rätt, innehöll väl just en formulering om att nioåringar har tvingats bekänna sig till islam. Någonting i den stilen i alla fall. Och det är ju naturligtvis oriktigt, felaktigt, ja falskt som ordet vi valde där då. Mm. Och hur kunde du veta att det var falskt om jag får ställa den frågan? Ja, vi hade ju ständig kontakt med skolan framförallt i det här fallet och hade ju naturligtvis som jag sa då, vi skapar oss ju en lägesbild. Vi tar ju reda på väldigt fort vad det är som egentligen har hänt. Pratade ni med berörda lärare som hade varit närvarande vid lektionen eller var det på annat sätt? Som... Vi hade kontakt med, jag hade personligen kontakt med rektorn Peter Söderberg. Och även så småningom då i samverkan ska jag väl säga då med utbildningschefen Ulf, dåvarande utbildningschefen Ulf Sjölander. Den här artikeln som hon publicerade innehåller namnet på en lärare på skolan. Mm. Evelina som sitter här. Ja. Fick det några särskilda följder för ert arbete kring efterarbete eller vad man ska säga kring det här? Ja, för kommunen naturligtvis ja. För kommunikation. Vi tar ju naturligtvis hänsyn till våra medarbetare i allt vi gör. Va? Och det är också så att vi, alltså generellt så ser vi ju oerhört allvarligt på när
medarbetare eller andra som har någon form av anknytning till våra verksamheter blir illa behandlade på något vis. Ja, integritetsintrång och annat som man ju naturligtvis då kan tänka sig att det här skulle ha kunnat röra sig om. Tog du del av de kommentarer som följde på de här artiklarna? Svar ja. Som skrevs svar ja. I förhållande till Evelina? Konstant, ja. Skulle du säga att hon fick negativa reaktioner på vad som påstods om den här lektionen? Kanske var en konstigt formulerad fråga. Nej. Jag förstår frågan. Ja, det är väl en underdrift kan man väl säga. Det var ju... det var ju en hel del exempellösa kommentarer. Det var naturligtvis det vi idag kanske kallar för hot och hat. Jag minns särskilt ett inlägg som jag såg i flödet någonstans. För det här Primecrime.se. Jag minns faktiskt särskilt ett inlägg där en person hade publicerat en bild på en kulspruta. En så kallad minigun M134 som har en mycket kraftig eldkraft. Och just i det inlägget så hade den här personen ställt den retoriska frågan ungefär som så att vilken skola gäller det. Den publiceringen, det inlägget, det berörde mig faktiskt väldigt djupt. Varför att det gjorde ju att det här också, förutom att vissa lärare, Evelina, vår rektor och så vidare, blev väldigt hårt ansatta, så gjorde ju det här att det också fick en betydligt större dimension. Det här medförde ju också att vi, och det här är ju kända uppgifter så att säga också, vi kommenterar ju inte gärna skyddsvärda uppgifter annars, men vi såg helt enkelt till att skolan fick bevakning. Och det var ju bland annat då på grund av, inte bara det här förstås inlägget, utan på grund av mycket annat också. Och skolan fick också påhälsning en sen kväll eller möjligen natt utav ett antal maskerade personer som försökte närma sig, men blev tack och lov bortskrämda helt enkelt utav vårt vaktbolag då. Så det är klart att det rörde sig en del sånt här under de här dagarna. Under de här dagarna säger du nu, hur länge pågick det här ungefär då innan ni kunde se att det började lite mer? Ja, för vår del på kommunikation så jobbade vi hårt i alla fall nio kanske upp till 10 dagar ungefär, var väl vad vi räknade ut. Jag och min kommunikationsstrateg jobbade nog, vi snittade nog 16 timmar dygnet de här 9-10 dagarna. Lite mindre för övriga medarbetare förstås då, men vi har ju ett större ansvar så att vi, som vi naturligtvis fick ta då. Så det var mycket arbete för er. Kan du säga någonting om hur i stor utsträckning det påverkar skolan och skolans arbete under den tiden? Inte i detalj. Det är nog bättre att ställa den frågan till skolans medarbetare. Men naturligtvis så påverkade det ju väldigt kraftigt. Så är det ju. Vi fick ju rapporter om att både medarbetare, alltså personal, och även naturligtvis andra med anknytning till skolan, elever och andra vårdnadshavare, mådde fruktansvärt dåligt under den här perioden, inte minst naturligtvis Evelina själv då. Och vi fick ju fortlöpande rapporter om det här för att vi också skulle... Det är ju viktigt när man jobbar med kommunikation att man har korrekt information hela tiden. Och gärna så mycket korrekt information som möjligt. Sen är det ju inte alltid att man agerar på all information, men vi får ju väldigt mycket information och det fick vi också i det här. Den här dementin, eller vad vi ska säga, som skolan gick ut med, eller som Tierps kommun gick ut med. Vad var det som gjorde att man även lade ut den på engelska? Dementi kan man ju kalla det för. En förklaring skulle jag kunna säga också, vad som egentligen i sak faktiskt hade hänt. Va? Men absolut, en dementi kan man kalla det för.
Jag ville ha ut den på engelska på grund av att vår omvärldsbevakning visade att den här, vad ska vi säga, kraftiga påverkan som ju skedde från olika håll då, som hade sin huvudsakliga grund naturligtvis i Katarina Janouchs publicering, med tanke på den spridning så att säga som en opinionsbildare får. Så vi såg helt enkelt att det fick internationell spridning, och av den anledningen så valde vi att översätta vår förklaring då på engelska också, för att så långt som möjligt se till att så korrekt information som möjligt fanns tillgänglig. Tack, då har jag inga fler frågor. Målsägande biträdet, frågor? Jag har inga frågor. Försvaret, frågor? Ja. Den här journalisten som var med från UNT, engagerade han sig i frågan också? Nej, det var transparens från vår sida som gjorde att vi valde att bjuda in honom så att han kunde vara med initialt i den här processen. För vi förstod att det skulle bli en rätt omfattande historia. Alltså, har han skrivit någon artikel? Det var det jag menade. Det är möjligt. Ja, han skriver artiklar hela tiden. Så att, och det, ja, men på det här någon... temat, alltså, för han sitter ju, sitter han med i era krismöten, tänker jag. Normalt sett menar du? Där, i det här fallet? Nej, just vid det här tillfället när vi hade ett telefonsamtal med Peter Söderberg, ett initialt telefonsamtal, ja. Så fick, eftersom Kjell var på plats, ja. Kjell är alltså journalisten på Uppsala Nya Tidning, ja. Lokalreporter då, i tidningen. Ja, ja. Eftersom han var på plats så ville vi visa så stor transparens som möjligt, för han såg ju att någonting hände. Ja. Jag rycker ju så att säga i mina medarbetare. För ja, ja. Ja, men skrev han någon artikel på det här temat? När du visade han transparensen, förmådde du honom att skriva en artikel i UNT? Nej, alltså jag vet att han skrev en artikel om att vi hade haft maskerade personer vid skolan, alltså bruksskolan i Söderfors. Okay. Det vet jag att han gjorde. Okay. Men inget annat, alltså på dagen där? Inte vad jag kände. Nej, inte nej. Så fort. Inte. Nej, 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 nej. Det här är ju... Nej, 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 det tror jag inte. Vad tror du att det är som gör att det blir så? Du beskriver det som att det är explosivt och så vidare. Är det temat? Är det religion? Är det ett känsligt tema? Som kommunikationsexpert, tänker jag. Ja, alltså det är ju... Ja, kommunikationsexpert, ja. Tack så mycket för det. Ja, det är klart att den här typen av frågor, oavsett om det rör sig om religion eller om det rör sig om andra frågor, alltså de är brännbara, så är det. Mm. Och röner ju då ett visst intresse, mm. Ja, såklart, men... bland allmänheten och andra. Mm. Ja. Jag har inga fler frågor. Ingenting ytterligare då, förhöret slut. Och då är det åklagaren som inleder med frågor. Varsågod. Stämmer det att du var tillförordnad skolchef vid Tierps kommun vid den här tiden 2020? Ja, det stämmer. Berätta hur det som hade hänt på skolan vid någon religionslektion 3 mars kom till din kännedom. Mm. Ja, själva lektionen fick jag reda på, den skedde ju på tisdagen den 3 mars. Och jag tror att Peter, rektor, då var i kontakt med mig på... redan på tisdagen, men då visste vi nog inte riktigt hur stort det här skulle bli, så att det var väl egentligen på onsdag förmiddag då när Thomas Hägg, vi hade ett möte då på kommunen, och då drog han ihop oss, att det var 4 personer, det var jag, Thomas Hägg och Anders Barner och en journalist, Kjell Sjöberg. Så hade vi ett telefonmöte då med Peter, vill jag minnas. Och då insåg vi att ja, det här hade liksom vuxit och blivit något väldigt stort. Så jag och Anders Badner satt oss i bilen och åkte ut till skolan.
Och på vägen ut dit så ringer det någon person och ställer ett antal påståenden, skulle jag vilja säga. Inte frågor, utan det var nog mer påståenden. Och då förstod vi att det här är liksom inte... Det var inte sakliga saker, utan det var lite mystiska frågor, tycker jag. Och ja, sen rullade det på väldigt snabbt. Personalen ute på skolan mådde ju jättedåligt. I och med att det kom in hot och ja, det var... Min roll blev ju mycket då att jag skulle försöka stötta personalen, så att vi fick ju... Ja, vi var där på plats onsdag, torsdag, fredag. Mm. Och även på måndag var jag där. Vad var det du fick reda på initialt om vad som hade hänt? Jag fick ju höra att det var en religionslektion, och att det var en förälder då som hade reagerat, och hon hade tolkat lektionen på ett visst sätt, och hon hade lagt ut det på Facebook då, på primecrime.se. Ja, det första var ju egentligen också för mig, det var väl också att bilda min uppfattning om finns det någon relevans i det som ligger ute på nätet. Och det kunde jag ju ganska snabbt konstatera att det var liksom... Det stämde inte det som låg ute på nätet. Det kändes ju också ganska absurt att man skulle då tvinga barn att liksom konvertera till islam, eller om nu uttryckte sig på nätet. Mm. Vad var det du skaffade information om som gjorde att du kunde konstatera att det här inte verkade stämma med? Ja, men alltså det fanns ju väldigt bra dokumenterat, för att jag menar, det var ju tre vuxna personer inne på lektionen, och den personen som lärarkandidaten som hade hållit i lektionen, hon hade ju skrivit en väldigt utförlig lektionsplanering och som hon hade då presenterat, och den fick jag ta del av, och det var ju liksom inget konstigt med det. Det var ett upplägg då med de tre stora världsreligionerna, och upplägget byggde ju mycket på att man ska sätta sig in och förstå. Också att man inte bara läser innantill, utan att det var ju ett pedagogiskt upplägg då, för att barn verkligen ska förstå hur andra religioner fungerar och tänker. Mm. Hur utvecklades det här sen då, den fjärde där? Ja, det blev ju en explosion. Alltså det ringde ju... Det var ju folk ifrån Danmark, England, hela Sverige. Och det haglade ju in... det var ju hot och allt möjligt sånt. Så att vi tog både Peters och Evelinas telefon då, för att de skulle slippa bli utsatta för det här. Vi fick ju också då... sätta in bevakning på skolan för att det hann ju bli skadegörelse innan vi kom igång med den bevakningen också. Hoten var ju liksom så pass allvarliga så att vi kände att både Evelina och Peter fick ju såna här mobila larm då, så att de skulle kunna larma om det blev någon situation där de behövde hjälp. Den initiala informationen till dig var att den här mamman hade lagt ut ett Facebook-inlägg. Mm. Fick du kännedom om artikeln som Katarina Janouch la ut den 4 mars? Inte då på en gång, för då var jag ju liksom så involverad i det som hände på skolan. Men så småningom då så fick jag ju det. Mm. Och jag förstod ju, det var ju egentligen då det satte fart ordentligt. Jag tror inte att ett inlägg på Anna Marias förälderns Facebook hade ju inte haft samma spridning. Jag tror inte att hon hade anhängare från både England och Danmark och så vidare. Så att, och det märktes ju också på, det var ju liksom, ja, det gick väldigt fort.
Vi har fått höra här att du var med vid ett möte med den här Anna Maria mamman. Mm. Du och rektor. Mm. Är det rätt? Ja. Ja. Var det dagen efter eller var det? Jag tror att det var, nu törs jag inte säga om det var på onsdagen eller torsdagen. Mm. För dels hade jag ett möte med Peter och jag och Anna Maria träffades. Och det var egentligen ett ganska bra möte tycker jag. Det var ju så att Anna Maria hade ju stort förtroende för skolan egentligen. För Peter och jag tror även för Evelina. Men det mötet sen resulterade i att jag bokade in ett nytt möte med Anna Maria. Och det tror jag var på fredagen. Och det tog vi, det var inte på skolan utan det var på Söderfors herrgård. Då, för vi ville inte ta det på skolan utan jag ville ta det där. Jag vet att hon ville ju att Peter, jag tror att hon sa att hon ville att Peter skulle be om ursäkt och det var väl, jag var väldigt tydlig och det var något som jag också tryckte på fredagen, att alltså, det finns ingenting att be om ursäkt för. Man kan förklara det hela, men definitivt så var det inte aktuellt att be om ursäkt. I det mötet som du och hon och Peter hade då? Hon hade väl också en person med sig från den kristna grupp som hon tillhör. Okej. Har du någon minne av om det vid det mötet var någon diskussion om att be om ursäkt eller att skolan skulle backa på något sätt? Eller? Ja, men hon ville ju det. Hon ville ju att vi skulle be om ursäkt. Men det var, vi försökte vara väldigt tydliga med att tala om att det här är en vanlig lektion, en lektion i bland flera lektioner. Så det hade ju gett väldigt konstiga signaler om att gå ut och be om ursäkt för det. Hon gjorde ett inlägg på Facebook den 5 mars där hon beskriver det här mötet som hon hade med er. Mm. Jag ska visa dig det här så ska jag kommentera hur hon skriver bara. Sidan 83 då. Ser du vad som står där? Mm. Det jag särskilt undrar lite kring eller sådär, det är då att hon skriver att man ska göra en ändring i pedagogiken. Och sen så skriver hon då samtalet kändes okej. Det framgick att man inte alls fördjupat sig i kristendom på samma sätt som man gjorde i islam. Och sen står det, de muslimska barnen var inte tvungna att delta under kristendomen utan kunde rita istället, medan kristna barn var tvungna att delta i läran om islam. Och sen står det då, rektorn en fantastisk man, han medgav att en ursäkt och förklaring skulle ges till barnen som tvingats skriva jag tror på Allah, är muslim och så vidare. Vill du kommentera det där som hon, ja, alltså, hennes beskrivning av mötet? Samtalet kändes okej, absolut. Jag tyckte vi hade ett bra samtal. Det var nog också väldigt viktigt att hon hade ett stort förtroende för Peter. Mm. Sen en ändring i pedagogiken vet jag inte var hon har fått det ifrån. Alltså det är någon egen tolkning som hon har gjort. Mm. För så var det ju inte. Sen det här med ursäkt så, får se vad stod det där? Ja, det står rektorn. Han medgav att en ursäkt och förklaring. Skulle be om ursäkt till de här barnen? En förklaring, alltså det var ju det vi pratade om. Alltså förklara att så här gör man för att man ska få förståelse för och så vidare. Men det var ju inte så att det var något fel som hade begått som man skulle be om ursäkt för. Och det var ju någonting som jag, för jag läste nog det där då, om jag läste det på kvällen eller så. Det var ju någonting som jag tog upp med Anna Maria på när vi hade det här uppföljande mötet på fredagen. Okay. Där säger man, nej Anna Maria, vi kommer inte be om ursäkt.
Jag förstår. Har du haft någon direkt kontakt med Evelina efter det här? Och kan du säga någonting om hur hon i så fall har mått? Nej, men alltså det är klart att alla de inblandade har ju mått jättedåligt. Alltså det hela personalgruppen, men naturligtvis speciellt Evelina, eftersom det var hon som blev uthängd på nätet med namn, adress och kontaktuppgifter. Och det är väl det som gör en besviken och upprörd. Jag menar, jag kan förstå Anna-Maria om hon vill ha en dialog med oss. Det hade vi där. Vi hade ett möte och försökte förklara och så vidare. Men det här andra som skedde, det har ju ett helt annat syfte. Vad har du för syfte enligt din uppfattning? Alltså, om vi säger så här, själva lektionen i sig och det här, de här tre lektionerna, det handlar väl egentligen om att man som barn ska få förståelse för andra kulturer och andra människor, andra religioner. Alltså att få ett bättre samhälle. Och det som skedde här, det hade ju precis motsatt avsikt. Hur var det med personalen i övrigt? Nej, men de mådde dåligt. Och det blev en ganska tajt grupp där man ställde upp för varandra. Och det var ju jättebra. Och jag kommer ihåg ett tillfälle på här, och kommer inte ihåg om det var torsdag eller fredag, men det var ju en föräldragrupp då som hade samlat ihop och kom in till personalrummet med en jättestor fruktkorg, och där man hade skrivit på. Det var ganska många namn, jag kommer inte ihåg exakt hur många namn det var, men det var väldigt många namn som skrev att de var tacksamma för att de jobbar med deras barn och för skolan är stort. Mm. Och det var ju precis vad jag tror alla behövde vid det tillfället. Jag har polisförhöret med dig framför mig. Jag tänkte bara ställa en fråga utifrån en uppgift som finns där du pratar om att det har begärts ut någon namnlista. Just det. Ja, men det var ju liksom det här efterspelet då sen, där någon skulle ha ut en namnlista på all personal som jobbar på bruksskolan, och det var undertecknat Negerkungen. Jag menar, det är en offentlig verksamhet och så vidare, men vi kände ju att syftet med det här, jag ville ju verkligen inte ge ut någon namnlista, så vi var i kontakt då med kommunjuristen, och där man då upplyste att om det finns, alltså avsikter med det här är att det ska kunna leda till hot och så vidare, så skulle man kunna säga nej. Så vi gav aldrig ut den namnlistan. Har du upplevt någon kvardröjande oro hos personalen när det gäller religionsundervisning efter det här? Alltså, nu är jag pensionär, så att jag är liksom lite frånkopplad, men det var väl egentligen det som jag tycker är det, liksom den värsta kvarstående effekten, om det blir så. För som jag sa tidigare, så jag menar, det är väl just den här typen av undervisning vi behöver för att vi ska få förståelse för varandra. Tack, jag har inga fler frågor. Målsägande biträdet, frågor? Försvaret, frågor? Ja, egentligen bara en fråga. Det är när Peter och Evelinas namn så att säga börjar florera på sociala medier. Har du någon uppfattning om vilket datum det är? Vilken dag det är? Är det när Anna-Maria lägger ut sitt inlägg eller ett senare skede? Det är nog ett senare skede. Jag tror inte att det var Anna-Maria, så som jag minns det, så la inte Anna-Maria ut namn på det viset.
Då ska vi se här då. Det finns en formulering i ett förhör med dig. Mm. Det är svårt för dig kanske att komma ihåg. Det är ett förhör som är hållet i 18 maj 2020. Så att jag har respekt för om minnesbild kanske skiftar. Men på sidan 45, ganska långt ner, den sista frågan. Får du frågan om, vad fick du för information om det inträffade? Och då är ditt svar så här. I mejl som jag fick den 3 mars från Peter, där Peter ville ha råd, fick jag information om att religionslektionen, om att mamman kontaktat honom och lagt ut om lektionen på Facebook och namngett Peter och Evelina. Det hade blivit hotfulla kommentarer via nätet. Mm. Den uppgiften så att säga. Mm. Ja, men då stämmer det. Säkert. Ja, då stämmer det. Ja. Jag har precis som du inledde med så är det. Ja. Kan jag inte säga exakt när saker och ting skedde så. Och sen förstod jag det som att det var ju ett möte mellan dig, Anna-Maria och Peter. Men sen är det ytterligare ett möte på fredagen. Mm. Är Peter med då också? Nej, det är han inte. Okej. Det är en till person, Mats Östling, som jag tror har funnits med i den här förundersökningen. Ja. Jag tänkte bara en avslutande fråga. Vi var ju inte med på det där mötet och jag har aldrig pratat med Anna-Maria. Mm. Så jag känner inte till henne. Men givet då så att säga, för hon har ju kommunicerat ut innehållet i mötet efteråt. Upplevde du att hon var oorienterad som person under ert möte? Att hon, förstår du vad jag menar? För att hon har ju uppenbarligen skrivit saker som enligt ditt förmenande inte har någon liksom, det har ingen substans, det har ingen förankring med vad det var som sades. Var hon okoncentrerad? Fick du något intryck av hennes allmänt tillstånd? Givet att hon uppenbarligen då har missuppfattat saker. Jag ser det som två olika saker. Ja. Det hon skrev på nätet, ja. Allt det stämde ju inte. Nej. Nej. Vid mötet så, det mötet var precis som det mötet vi hade tidigare där Peter var med. Det var ett bra möte. Ja, det så var att, det. Ja, så att jag kan inte säga att hon var okoncentrerad vid det mötet. Men däremot så har ju lagt in egna tolkningar av saker. Det är så du ser det, att hon har tolkat saker och ting annorlunda. Ja, det kan väl vara så. Alltså, mm. Man kan väl uttrycka det på olika sätt. Ja. Men jag säger att hon har tolkat crime.se. Ja, då förstår jag. Tack, jag har inga fler frågor. Ingen ytterligare fråga då. Då är förhöret slut.